Boker Tov allesammans, god morgon. Och det är väldigt typiskt judiskt att man börjar dagen med en dvar Torah, en liten sermonett, en Guds ord, Torah-ord. Och det ska jag försöka göra. Jag vill ta upp idag de viktigaste Guds namn i Bibeln och vad de har kommit att betyda för judendomen. Och de har en väldigt stor betydelse. Men låt oss börja från början. När ett barn föds idag så får barnet ett namn. Det är mamma och pappa som bestämmer sig vad de vill göra. Hos oss, så ashkenaziska judar, vi brukar välja ett namn efter någon som inte längre lever, men någon som vi älskade. Så att det är väldigt ofta, jag till exempel är uppkallad på hebreiska, Morton är Mordechai, och det var en farbror till min mormor som jag aldrig fick känna, som dog i Europa, men jag är uppkallad efter honom. Hos Sephardim, de spanska judarna, och också hos de judarna från arabländer, så det är vanligt att ge namn efter levande människor. Och det är därför så många av de stora diktare under medeltiden är Josi ben Josi, eller Kalonimos ben Kalonimos, och de är uppkallade efter levande människor. Men när det gäller Bibeln, och nu har jag texten bara på engelska, jag beklagar, och tiden är kort så jag skulle helst inte översätta, för jag har en hel del som jag vill ta upp. In the ancient Near Eastern world, hoppas att ni alla har texten framför er, names in general and the name of a God in particular possessed a dynamic quality and served to express character, attributes, and power. The name of gods were identified with their nature, what they were like, their status, and their function, all of which is very important. Det här är professor Nachum Sarna som har skrivit dessa ord. Vad betyder de? Det betyder att Guds namn har en särskild betydelse. Det är inte som ett namn som Morton eller som Judith eller ett vanligt namn. Det namnet har en viss makt. Och namnet förekommer 2 gånger i Bibeln i det här bemärkelsen. Den första gången är vid den brinnande busken i kapitel 3 och 4. När Moses ser att busken brinner, han kommer över och Gud säger till honom, och jag har den här texten faktiskt, att jag är den som jag är och jag är Gud, och Gud presenterar sig. Vi kommer till detta om en minut. Lite senare, efter den här uppenbarelsen, så Gud talar igen till Moses. Och han säger till honom, Moses, och det här är den texten som vi har framför oss. Vayedaber Elohim el Moshe vayomer elav ani Adonai. Gud talade till Mose och han sa till honom, jag är Herren. Det är den vanliga översättningen för Adonai på svenska. På engelska, I am Jud-Hei Vav-Hei. De vill inte ens komma in. Vad är den här Jud-Hei Vav-Hei? Den som kan lite hebreiska vet att språket är uppbyggt på rötter, på ord, bokstäver som gör en viss stam, och från detta bygger man. Jud, hej, vav, hej är byggt på H, V, H, vilket betyder att vara, att existera. Problemet är att vi inte vet
exakt hur det här ordet ska uttalas. Och det är ett stort förhinder därför att beroende på vokaler så kan ordet ha olika betydelser. Det vanligaste, och det är väldigt intressant att när jag visade synagogan för svenska skolbarn så brukade jag alltid fråga dem, vad heter judarnas Gud? Och alla skolbarn kände till på en gång, Gud heter Yahweh. Så jag brukade säga, är det inte intressant att alla vet att Guds namn är Yahweh? Det är bara vi judar som inte känner till den. För det ordet är så heligt att vi inte använder den. Så vi säger alltid Adonai för att komma ifrån det ordet. Och på grund av detta, och det här är cirka 2000 år gammal, ingen vet med bestämdhet hur det här Guds namn bör uttalas. Men den rådande teorin, och det är förmodligen rätt, är Yahweh. Varför? Därför att Yahweh är ett form, det är ett verb, och det är en form som är kausativum. Kausativum betyder att den orsakar någonting. Så vad betyder Yahweh om vi skulle se den i den här bemärkelsen? Det betyder att Gud är den som orsakar att det som finns har kommit till. Wow! Hur säger man detta med bara ett ord? Skapare. Yahweh betyder den som är orsaken till det existerande. Gud är Yahweh. Och vi har en transkription till grekiska där formen Yahweh verkligen förekommer. Så det är inte alls omöjligt att själva ordet Yahweh är det ursprungliga uttalet för Guds namn. Och vi vet vad det betyder. Men som jag sa till er, judarna använde inte detta ord för det var alldeles för heligt. Och nu ska jag kalla honom för en dumbom. Någon idiot kom på idén att i alla böner och alla bibelcitat där ordet där jud, hej, vav, hej förekommer ska vi ta vokalerna till det ordet som vi använder. Jag nämnde, judarna säger Adonai. Vad händer om vi tar vokalerna till Adonai och placerar dem tillsammans med bokstäverna till jud, hej, vav, hej, till Yahweh? Vi får Jehova. Jehova är en mischling. Det är en blandning av bokstäver till ett ord och vokaler till ett annat ord. Och jag försäkrar er att det är inte Guds namn. Jehova är nonsens. Och varje gång som man hör detta, det är ett bevis på att den personen som säger det har ingen aning om vad som står i hebreiska och i den texten. Gud är inte Jehova, men Gud är Jahve. Och det står nämligen så här. Och Herren talade till Mose och sa till honom, jag är Herren. För Abraham, Isak och Jakob uppenbarade jag mig som Gud den allsmäktige, El Shaddai. Men under mitt namn Herren, Jahve, Jud-Hej-Vav-Hej, var jag icke känd av dem. Det engelska skiljer sig lite och det är lite bättre. Gud spoke to Moses and said to him, I am Jud-Hej-Vav-Hej. I appeared to Abraham, Isaac, and Jacob as El Shaddai.
but I did not make myself known to them by my name, Jahve. Det ena är att jag var inte känd av dem, och det andra var att jag inte uppenbarade mig och förklarade för dem att mitt namn är Jahve. Vad är skillnaden? Nu går jag i förväg, eftersom tiden var så iväg. Jud, hej, vav, hej är det judiska gudens namn. Men det finns andra ord som betyder Gud. Och det vanligaste ordet, åtminstone i början av Bibeln, för Gud är Elohim. Elohim betyder precis samma som Jud, hej, vav, hej. Det är Gud. Men egentligen är det inte alls detsamma. Konstigt nog så är hela första kapitlet i första Moseboken, där Gud skapade världen, en berättelse utan ordet Jahve, utan Jud, hej, vav, hej. Där förekommer endast ordet Elohim. Så fort vi läser färdigt skapelsen med sabbaten börjar i kapitel 2 berättelsen om Adam och Eva och lustgården, Edens lustgård, ormen, hela berättelsen i kapitel 2 och 3. Och där är inte Gud Elohim längre. Gud är kallad för Adonai Elohim, det vill säga Jahve Elohim. De två Guds namn är sammankopplade till en enhet. Och det verkar som lite konstgjort. Men rabbinerna såg detta och tog det mycket på allvar. De sa, Guds namn Elohim. Now, tänk på den inledande engelska texten. The names of gods were identified by their nature, status, and function. Elohim är Gud som en rättvis kraft. Den som ser till att rättvisan finns i världen. Den som kallar människan till domstol för sina synder, för sina elakheter. Elohim is the God of justice i rabbinsk litteratur. Jud, hej, vav, hej, som jag alltid uttalar som Adonai. Gud däremot är kärlekens dimension. Kärlekens Gud som förlåter människor, som förstår att människan är inte perfekt. Och rabbinerna skriver, och det här är därför jag tog upp just den här texten. Gud ville skapa en rättvis värld, där rättvisa ska bestämma, där människan ska stå för alla sina gärningar. Men Gud såg att den människa som Gud har skapat, hon är inte kapabel till detta. Hon kommer att missa, hon kommer att fela, hon kommer att synda. Så vi måste kunna tillåta detta. Så vad gjorde man i den andra skapelsen, berättelsen? Gud förenade sina två karaktäristik. Den rättvisan Gud, Elohim, med den kärleksfull Gud, Adonai. Och genom att koppla dem tillsammans i kapitel 2 och kapitel 3 av första Moseboken har vi en värld där vi människor kan eftersträva rättvisa och samtidigt vet att vi har en kärleksfull Gud som förlåter oss om vi missar, om vi verkligen försöker. För vi är bara basar vadam, kött och blod. Och det är den karaktäristik som Guds namn, och det är egentligen
det viktigaste som jag vill ta upp. Men jag har en liten extra för er. För att om ni vänder bladet. Så vid den brinnande busken. Moses säger till Gud. Du måste ursäkta mig Gud, men jag vet inte vad du heter. Jag vet inte vem du är. Jag har aldrig haft någon kontakt med dig. Så Gud säger till Moses. Moses sa till Gud. Om jag kommer till Israels barn och säger till dem. Era fäders Gud har sänt mig till er. Och de frågar mig. Vad är hans namn? Vad ska jag då svara dem? Och Gud sa till Moses. Eheye, asher eheye. Jag är den jag är. Och han fortsätter. Så ska du säga till Israels barn. Jag är, eheye, har sänt mig till er. Eheye, asher eheye. Det låter konstigt. Alla vet att vi talar hebreiska idag i Israel. Alla förstår vad man säger. Alla vet om ett verb är present, past, future, present. Alla vilken ett verb. Problemet är, när det gäller bibliska verber vet vi inte det. Inte idag, vi kan läsa Bibeln. Men när det gäller tidsfrågan om verb, det är alltid gissningar. Så vi vet inte när Gud svarar, om han säger till Moses, jag är som jag är. Eller, lika möjligt, jag ska bli den jag ska bli. Därför att eheye kan vara present eller kan vara framtid. Så att den är oklart. Och bägge delar är verkligen innehållsrikt om ni tänker på Gud. Gud fortsätter, Gud kommer att bli, det blir en makt, det blir en skydd för människan, en tröst och så vidare som Gud ger i framtiden. Och allt detta är byggt på idén att verbet betyder att vara. Jag ska bli den, jag ska bli, jag är den som jag är. Och du ska säga till dem, eheye, asher eheye. Och mina vänner, jag har inte tid att ta upp det här. Men är det inte fantastiskt? Guds namn är inte ett substantiv. Elohim är ett substantiv. Gud. Men Jahve, eller Jud-Heh-Vav-Heh, är ett verb. Och vad betyder det? Att Guds namn är ett verb. Det är en action word. Den har en helt annat område av tillämpning. Och vad det kan möjligtvis betyda. Och jag vill inte ens våga att säga vad jag tror att det betyder. Men jag vet att eheye, jag är som jag är. Och jag blir vad jag blir. Det är med Moses. Och den eheye, asher eheye, är också med oss. Tack ska ni ha. Good day, everyone. My name is Cora Bromberg, not Dorotea Bromberg, but she is, as you might suspect, my mother. And we work together, but at the moment she's sitting on a train that is slightly late, so I'm doing this instead. But she will be here later for you who are interested in seeing her, right? So, welcome Dani Shapiros. Thank you, Kasia. It's so good to be in Sweden, in Gothenburg, and with you to talk about my book.
It's such a pleasure. I remember having the first meeting with the book fair committee, whatever, who wants us to pitch our exciting books that are coming, and who are, the program group. And they said to us that they have a Jewish theme, and it just made me so happy that your book was like on its way and syncing with this incredible hosting, like the Jewish culture being here as guest of honor this year. So I felt that immediately, that this would be a great fit, and I'm so happy to have you here all the way from the US. I'm thrilled to be here. And, one of the amazing things that happened with the title of my book in the US is Signal Fires in English. And it won the National Jewish Book Award in the United States, which I was so thrilled and also surprised about, because it isn't on the surface of things particularly... its Jewish themes don't knock you over the head, let's put it that way. And yet, I'm a writer whose books have always had Jewish themes, and I'm a Jewish writer. It's impossible to separate that from anything else about me. Yeah. But this, so we can say also, this book is called, as you said, Signal Fires in America, and here it has the title Ledstjärnor, which... Don't make me say that. No, don't worry. But Ledstjärnor is, how do you even translate that? It was a hard title to come up with, but I think that Ledstjärnor makes a lot of sense, because it means sort of like guiding lights, or like guiding stars, basically. And this book is like a net, like a chain of people, of individuals who belong together somehow, but they don't really know about it yet. That was something for me in thinking about how to tell this story. I had 7 characters, 2 families really, who appeared to me, were very clear to me, and at the same time I knew that they wouldn't all know how they were important to one another. And I found myself really thinking about the way that in life we can meet another person and sometimes feel just profoundly connected to that person and not know why. Yeah. Or the opposite, or meet another person and feel a kind of, oh, I'm going to steer clear of this person, and also not know why. Why are we in the tapestry of humanity, what connects us? And over time, each of these characters comes to learn what connects them. So please tell us if you can't hear us, because then we're trying to speak even louder. It's always a challenge with this environment. So. Yes, but it made me think of so many things. Like, this is the kind of book that it made, at least for me, it made me like go together in so many different stories, like friendships, exes, deaths, all of these reminders about, specifically, I think, about, people that has been there for a long, long time, and that you might not have anything in common with anymore. And then people that all of a sudden I just met 2 weeks ago, and I feel so much more connected to. These sort of strange, but not strange at all, connections to people that we mirror ourselves in for different reasons, and that pushes us in different directions that we had no idea about. Absolutely, and I think we learn that in the fullness of time, that there keep on, as long as we're alive, there keep on being these possible openings, or these ways in which our lives are altered or changed by either something that we learn, or a secret that we've discovered, or a new person who walks in the door. And that's something I think we don't really know when we're very young.
And another thing that was important to me in writing the book is the youngest character is 11 for a lot of the novel. His name is Waldo, and he's Wonderful. He's my favorite character ever. In fact, I'm still writing about him. I'm not done with him. Is he coming back in another book? He may come back in another book, and he's also, because I'm writing the television adaptation, the thing that I was happiest about being asked to write the television adaptation is that I would get to spend more time with these characters, but particularly with Waldo. And we get glimpses of him over the course of quite a number of years, and even tiny little glimpses into who he'll be well into his adulthood. But the beating heart of the book, he's 11 years old. And then the oldest character is, ultimately in his 80s when we know him. So now I feel like if we need to give you some more as clear as possible information. So this is a book that is divided into different both time perspectives and also from different people's perspectives. So it's not sort of a lined up story, but it starts off with a very dramatic accident. And then right after that, we're thrown 20 years into the future. And there we meet this man called Ben Wilf. And from there, you can say that this story starts unraveling, and Ben Wilf is part of the Wilf family. That is one of the families that are in main focus. And then they have a neighbor family called the Schenkmans. And Ben, in an older age, I mean, when we meet him, he's retired. Yeah. When we meet him, he's a retired doctor. And one of the things that I was really interested in, these two families live across the street from each other, and the street is called Division Street. And the Wilf family has been there a long time, as you say. The Schenkmans have more recently moved in. And I was thinking a lot about neighborhoods and places over time and the way we have a certain kind of intimacy with our neighbors, whether we know them well or not. And why? Because we picked the same neighborhood and we happen to rent or buy or live in houses that are next to each other or across the street from each other. And yet we don't necessarily have or seem on the surface to have a lot in common. And yet these families are very, very connected to each other and entwined. But another thing that I was thinking about, as you say, the very opening, there is this accident. And it's a tragedy. And the book begins with a real, bang. And then the people involved in this tragedy make a choice. And the choice is that they're never going to speak of it again. And it's not just that they're never going to speak of it to the outside world again. They're never going to speak of it to each other. And the whole engine, in a way, of the novel is what that means for them to be, each of them, this family never speaks of it. The father, the mother, the brother, the sister. And as they get older, that secret starts to act upon them in certain ways because secrets don't go away. Someone I interviewed recently on my podcast said, when you bury a secret, you bury it alive. And so it stays alive within each of them and has all sorts of impacts on them that then also has, for various reasons, an impact on that family across the street as well. Yeah. And that's also where Waldo comes into the picture that we mentioned previously. This boy who gets to have a very specific relationship with Ben Wilf, this older retired doctor. And Waldo is obsessed with space. How did that happen?
Waldo was the first character who really appeared for me. And there's an app called Starwalk. And when my son, who was a very young boy at the time, I think introduced me to this app. And it's if an app can be poetic, this is a poetic app. It shows you the constellations in the sky wherever you are at any given moment, and also throughout history. So if you wanted to look up what the sky looked like in Stockholm on the day you were born, you could do that. It's really extraordinary. And so I saw this app, and then around the app materialized this boy who's brilliant and shy and lonely, and the cosmos becomes for him the way that he orders the world and the way that he understands himself. And so that's really how it began. And also, he was a boy in search of another family, in a way, of mentors, of other humans who can help him find the way, because his own father and mother don't really understand him. They mean well, they try hard, but they don't get him. He's a very special person. And so when he meets Ben, and they actually have met before, though Waldo doesn't know this, when he meets him, he feels this kinship with him. And that's how, and Ben feels a kinship with Waldo as well, and that's how they kind of start their relationship with each other that then lasts for many years. And then I want to talk about another person in the story, or not person, but a tree. But it almost feels like a person, to be honest, because it made me feel or think about when actually when I was in a completely other story, but I was in Ravensbrück, and when you were at these places where you feel so strongly that the trees have seen something. And there was this situation with so many trees that was standing in front of me, and it was this morning, and there was some kind of mist, and they were just looking at me, and I feel as if trees have a very strong, also symbolic, with their roots and with their, but in this story, I think that the tree has such a central role, and this is the tree that in the accident, in the beginning of the book, there's 3 teenagers sitting in this car, and they basically just drive into the tree. So that is the accident. I'm not going to spoil more than that. There's no spoiler. It takes place in the first 3 pages of the book, and then you're not reading a book about an accident. No, you're reading a book about an aftermath of an accident. Yes. And the keeping of a secret. And can I just say that this is my favorite book jacket of every foreign edition of my novel, because it doesn't have a tree on it. They almost all have trees on them, or certainly stars and trees, which I also love, but I really, really love this because it captures the characters and the humanity. But yeah, the tree, for me, I feel the same as you, and I've had relationships to this sense of, I've lived in the same house in the country, in Connecticut, in the US, for the last 20 plus years. And I moved in with my very young family, and I would do yoga in my bedroom, and out the window, I would see this tree. And so I'd be in tree pose while I was doing yoga, and I would see this tree and really had this relationship with it. And the thought that I would have was, you've been here a lot longer than we have, and you're going to still be here when we leave. And what have you witnessed, in a way? And not in a completely magical realism way, but really in the sense of what happens in a place. Does it stay in the place? We may never know it, but somehow it is known, and we may feel it. And so the tree really represents that for me in the novel, that it presides over this neighborhood and these families and these
people who come and go, but it kind of knows everything. Yes, and I think that it's also so beautiful that it sort of changes the role of the tree, or the image of the tree also takes another form, or it changes meaning. That the tree in the past was very connected to this accident, but then another family moves in and they also love the tree, but the tree is something else for them. Because they don't know. They don't know the history, or at least they don't know it consciously. I mean, a very, very quick story, and I didn't really think of this as I was writing the novel, because I didn't have a mental note about it, but later I thought, oh, that must be where it came from. When we moved to our neighborhood, there was an accident, involved a couple of young boys, and we didn't know them. We were brand new to the area, but it happened on a road that every day, as it happens, I would be driving my 3-year-old child to preschool on this road. And I noticed after this tragic accident had happened that there was a woman sitting by the utility pole where the accident had happened, and it was their mother. And she sat there in a folding chair day after day, and I saw her day after day, month after month, year after year. And she planted wildflowers around it, and at Christmas time she would put tinsel on it, and it was this utterly devastating thing, and I always looked out for her. And then years went by, and then one day I was driving my kid to school, and she wasn't there anymore. And I don't know whether the family moved away or her grief had run a course where she no longer felt like she needed to do that. But regardless, she was no longer there. And then I had the thought, now young families who are driving their kids up this road have no idea that this happened there. They'll just see the wildflowers, or they'll just see the tinsel, and they'll be, happily driving along and just simply see it as beautiful. And so that really was, that lodged in me somewhere years and years before I started this novel, and became something that eventually found form in this book. I think that symbolism, the reminder, I think, about with the tree, that the tree, it's very simple. Like, yeah, the tree has, meant something to someone, and then it means something for someone else, and that's how life goes. But it's still such a beautiful reminder, in the same way, I think, as these characters' lives intertwine in different ways. And so I think this book in itself is such a strong reminder that something can be very charged and sad, and then be something, transform into something else for someone else. And you don't know who you're gonna meet. You don't know what you think you know is just what you know right now. But you don't know anything about what you're gonna know tomorrow. And that we're actually all sort of bricks in these puzzle, where other people that you don't know about yet can come in and maybe push you in another direction that you have no idea about. And it's Exactly. No, exactly. I mean, there's a sentence in the book that repeats itself several times, which is change one thing and everything changes. And I think it's something that, that we know that it's a universal truth that change is the only constant. And even the tree itself, I just told that story about doing yoga and looking out at this tree and thinking this tree will be here long after we leave. Well, the tree's not doing so well anymore. Like we may actually outlive this tree. We're trying very hard to keep it alive. But that's something that I had a very clear thought about, was this tree will always be here. Well, nothing will, but to me, the message of that is actually one of tremendous hope. And this is a hope. It's a hopeful book. Yeah. It's like you think that it starts off with an accident. But as you say, it's about the aftermath. Yeah. And there's so much healing and like beautiful reminders in this one, I think, about just what it means to be a human being, And you made this
work. Like it's such a beautiful work, and I'm so impressed by just but just managing to put it together like this, not on 900 pages, either, because this is a big subject. So Thank you. No, that means a lot to me. so I think we have to finish up, but if you want Dani to sign a book for you, I bet you will. Of course. And it's also possible to buy them, of course. They're over here. Ledstjärnor. Dani Shapiros, thank you so much for coming and talking about this one. And there are many other opportunities to see you here today. Today is Dani Day, as I put it. So if you want to listen to us again or listen to Dani in another context, there's more opportunities. Yeah. Thank you for coming. Thank Är Förintelsen en avgörande faktor för nordisk, judisk identitet? Jag heter Paulina Sokolow och med mig har jag en förtjusande trio på scen. Det är Ruth Illman, du är forskningsdirektör på Dorotea institutet. Och du är också chefredaktör för nordisk judaistik. Gabriel, alltså vad är du egentligen? Det enda jag vet är att du har skrivit 2 fantastiska böcker. Jag håller den här ena, Leons bok. Jag har inte hunnit läsa den än. Jag ska göra det efter jag har gått ner här. Jag har läst Lydias bok. Har ni inte gjort det så gör det. Den är fantastisk. Du gör något annat vid sidan om också, jag har förstått. Men ja. Alexa, och du är docent och forskare vid Holocaustinstitutet i Oslo. Som har jobbat mycket länge med de här frågorna. Alltså personligen så reagerade jag på ordet avgörande. Men jag tänkte hoppa över det och börja med det här med judisk identitet. Hur har ni det med den själva? Vi börjar med dig, Alexa. Ja, jødisk identitet, ja, de er knyttet til det spørsmålet på 2 ulike måter. Det ene er gjennom min mor eller mormors familie som var tyske jøder. Så den delen av meg, der er holocaust absolutt lenken til den jødiske identiteten. Men jeg har ingen tilknytning til noe jødisk kulturelt eller jødisk liv i Norge. Men som forsker så har jeg vært veldig opptatt av jødisk identitet fordi jeg er samtidsforsker, antropolog, og innenfor minoritetsforskningen så har det vært så mye fokus på andre minoritetsgrupper i samtiden, mangfold, kulturelt liv, tradisjoner, vilkår for ritualer og så videre, men ingenting på den jødiske minoriteten. Så jeg begynte et forskningsprosjekt som nettopp stiller spørsmålet om holocaust har gjort andre sider ved den jødiske minoriteten usynlig. Och det kan man läsa om i den här boken Judisk. Mycket vacker med ett granatäpple på. Gabriel. Ja, men jag skulle säga att jag faktiskt är här som svensk jude, så jag är inkvoterad i den svenska kvoten. Och jag är uppvuxen i det jag brukar kalla för det judiska Stockholm. Och det är ju min enda verklighet. Och det gjorde också att jag har skrivit båda mina 2 romaner med utgångspunkt i just det judiska Stockholm och i det judiska Sverige. Som ju i våra samtal inför det här samtalet visar sig skiljer sig väldigt mycket åt från det judiska Finland respektive det judiska Norge, vilket är otroligt intressant. Och du, Ruth? Tack. För mig är judisk identitet framförallt mitt allra käraste och mest intressanta forskningsämne. Jag är speciellt ivrig på att forska kring judisk identitet i Norden i samtiden, som framgår av min koppling till det här. Och det där, så det är där jag befinner mig i den här frågan. Jag skulle kanske framförallt säga att när man ser på nordisk identitet, judisk identitet utgående från den forskning som jag själv har gjort, så är det framförallt ett rörligt verb snarare än någon sorts konstant beskrivning av människor. Det finns en otroligt stor rikedom som jag hoppas vi kan diskutera idag.
Ja, och så var det här med Holocaust, men min nästa fråga till er är vilken relation tänker ni att ert respektive land har för anknytning till Holocaust? Och finns det några olika mönster som framträder när man tittar på respektive lands minneskultur? Ja. Altså, I Norge så skjedde det et ganske stort skifte på slutten av på 90-tallet, eller og særlig begynnelsen av 2000-tallet, hvor minnet om holocaust ble mer og mer en nasjonal historie, hvor man også satte et kritisk søkelys på hva gjorde naboen, hva gjorde norsk politi, hva skjedde med embedsverket og så videre. Så man fikk en mer sånn historiekritisk forhold til historiebevisstheten rundt holocaust. Men vi har også mange symbolske minnesmerker, rent fysiske steder som snublestener, ikke minst kaia, der hvor over 773, eksakt, jøder ble deportert med skip til Polen, hvor vi har årlige minnesmarkeringer, og også på Wergelands grav. Vi kan si at vi har noen veldig nasjonale minnesmarkeringer, og så har vi også en del som arrangeres av den jødiske minoriteten selv, og som mer sånn rettet mot holocaust-minnet som noe jødiske familier eier selv, på en måte. Så man kan säga att Holocaust är väldigt närvarande i Oslo på grund av den stora tragedin som hände med deportationen. Hur ser det ut med Sverige, ja. Sverige, Gabriel? Men jag skulle vilja säga att vi i Sverige till stor del saknar en nationaljudisk minneskultur kring Förintelsen. Det finns inte några geografiska kopplingar i Sverige på samma sätt. Det finns delvis flykten över sundet 80 år i år nere i Malmö. Men annars så är det ganska få sådana minnesmarkörer vi har. Jag skulle säga, när jag växte upp, jag är född slutet av 70-talet, när jag växte upp på 80-talet så var Förintelsen en ganska liten del i svensk medvetenhet. Och en väldigt stor banbrytare skulle jag säga blev både premiären av Schindler's list, så det var Hollywood på något sätt som tog Förintelsen till Sverige, och sen Göran Perssons initiativ med Forum för levande historia och om detta må ni berätta, som jag tror har gjort otroligt mycket för att ändå på något sätt skapa någon sorts artificiell minneskultur kopplat till Förintelsen i Sverige. Alltså det är intressant att du säger det här med Schindler's list och Holocaust. Jag läste nyligen en artikel som berättade att det var en annan Hollywoodproduktion som faktiskt tog Förintelsen till Sverige, och det var ju Förintelsen som gick som tv-serie 1980, och det var det som samhällsredaktionen på SVT sa nej till, men nyhetsredaktionen sa ja till. Så att ja, vi får väl tacka Hollywood för att det finns en sån minneskultur. Min egen reflektion då, så att som svensk också, det är också att det finns en väldigt stark minneskultur kring Raoul Wallenberg, som ju var en betydande person men som också snarare tillhör en svensk historia än en judisk, en svensk-judisk hjältehistoria. Och Ruth, Finland har ju en helt annan historia. Kan du försöka liksom lite snabbt förklara? Om vi utgår från det rent konkreta med minnesmärken, så har ju Finland alltså judiska hjältegravar från andra världskriget, vilket ju inte finns i de andra nordiska länderna. Om ni tänker tillbaka på hur det var, så var ju alltså Norge och Danmark ockuperade av Nazityskland. Sverige stod utanför kriget, men Finland var en del av kriget. Finland var allierat med Tyskland. Det betyder att ungefär 200 judiska soldater stred i den finska armén på Tysklands sida under andra världskriget, vilket ju är väldigt exceptionellt på många sätt och vis. Där finns det också judiska hjältegravar i Finland, och det som kanske när det kommer till minneskultur då skiljer Finland från de andra nordiska länderna är det att på den finska självständighetsdagen, som är den 6 december, när man överlag minns offren för kriget 39-44 som det gällde i Finland, så finns det också då judiska gravar, och den judiska församlingen lägger ner kransar på judiska hjältegravar. Jag har genomfört ett ganska stort forskningsprojekt kring judisk identitet i Finland idag, i vardagen, och vi intervjuar 101 judar i Finland, och de hade en väldigt kluven inställning till det. Många av dem var ju alltså så pass gamla att de också själva hade levt under den här tiden och kom ihåg det.
Och för dem så var liksom holocaust, man får aldrig glömma det här, och för dem var det en viktig sak att föra fram. Medan många andra kunde säga att de är så trötta på att alltid bli definierade av en katastrof och liksom förtryck och förintelse och förstöring, när det finns så mycket positivt och glatt och livfullt också i den här. Så jag tror att det finns det finns liksom en tvåsidig, det finns flera sidor till det här minneskulturen i Finland. Men det gör den finsk-judiska historien ganska unik i världen, åtminstone i Europa. För det du säger är att judarna som var i Finland stred alltså på de vitas sida. Ja. Det här vill man ju veta mer om. Mycket spännande forskning. Men som du nämner så det finns ju också en trötthet att som jude alltid förknippas och definieras i relation till Holocaust. Och jag talar ofta jag talar egen sak, och folk jag känner som jobbar som konstnärer och i olika positioner och alltid bemöts med så här, jaha, hur är det med Holocaust? Och jag undrar hur det dyker upp och hur ni hanterar det i er respektive forskning och ert skrivande. Hur ska vi förhålla oss till Holocaust, som visserligen är viktigt men som har en tendens att avpersonifiera och dölja det rika judiska tänkandet och livet och varandet i världen? Alexa, vill du? Ja, det er et veldig viktig spørsmål. Fordi det er jo ikke tvil om at den jødiske historien, i hvert fall i Norge, interessen for den er knyttet til krigen. Og da synes jeg som forsker at det er en plikt og et ansvar å også lytte til den jødiske befolkningen. Hvordan forholder de seg til det? For det første, at det er noe absolutt alle familier ble rammet av, som også da er en del av den allmenne liksom, kulturen. Holocaust brukes jo også som inngang til for eksempel å forkynne menneskerettigheter, bekjempe rasisme, bekjempe islamofobi og så videre, som mange synes er positivt. Men noe av det vi liksom fant i vår forskning var jo at det er et stort dilemma knyttet til å gjøre noe som er traumatisk, noe som er et folkemord, om til en side ved ens egen personlige identitet. Det er noe helt annet enn at språk eller kultur eller tradisjon utgjør identiteten din. At et folkemord igangsatt av noe som ikke har noe som helst med jødiskhet å gjøre, skal bli en bærebjelke innenfor identitet. Så det vi fant var at veldig mange var veldig opptatt av å si at det folk representerer med jøder, det er enten Israel eller Holocaust, men det er så mye mer. Og som nybakt foreldre ønsker jeg å gi noe annet videre til mine barn. Derfor legger vi vekt på veldig mange andre sider, og vi prøver å holde Holocaust som minne utenfor høytider for eksempel, eller til bestemte arenaer. Det er ikke tvil om at historiebevisstheten etter Holocaust er noe veldig viktig i jødisk identitet, men det er ofte noe som mange ønsker å sette litt på siden av alt det andre, og at det mangfoldet og det som handler om liv er nå veldig viktig, i hvert fall for den yngre generasjon. Men din fina bok här som ligger framför oss på golvet, den bygger på många djupintervjuer. Hur framkommer personernas relation till förintelsen? Du som har mött alla de här människorna, har den liknande plats i deras berättelser, eller folk definierar sig på olika sätt? Förlåt. Nei, det er store generasjonsforskjeller. Dette er jo velkjent fra forskning at den generasjonen som var barn i tidlig etterkrigstid vokste opp med taushet. Men som noen kaller det, taushet er også en form for tale, så bevisstheten var der. Men det var i liten grad noe man snakket om. Det er en amerikansk forsker som har et fint begrep på det, som er intentional forgetfulness, altså intendert glemsel, for å komme videre så må noe glemmes, noe legges bak. Men for det som nå er såkalte barnebarngenerasjonen, litt yngre enn meg, jeg er også del av den, men litt yngre enn meg, så er det absolutt ikke mye taushet. Det er mye snakking. Og det å liksom bli gjort, altså, jeg vil si at den yngre generasjonen forholder seg til
till holocaust som något viktigt, något jag är intresserad i, något som man finner identitet i kraft av att vara jude i. Men som jag sa i stan, något man också sätter lite på sidan av allt det andra. Men ett fund, en av de som har skrivit i den boken, som speciellt har gjort intervjuer med barnbarngenerationen då, fant var ju att det också påverkar valg i livet. Och att upplevelsen av att min släkt kunde varit så mycket större, jag kunde ha så oändligt många fler fetter och kusiner, gör att man får ett speciellt ansvarsfølelse. Det var för exempel en som sa att hvis vi hade varit många jøder i Norge och holocaust aldrig var skedd, så tror jag inte jag ville deltatt på ett eneste högtid. För jag är inte något religiös, jag bryr mig egentligen inte om det. Men nu har jag en plikt. Jag har en plikt för att jag vill inte att judisk liv ska försvinna från Norge, så jag deltar. Tack, vad fint. I din bok, Gabriel, Lydias bok, den är så listig. Man dras in i en familjehistoria med en dold hemlighet, en kärleksfull men tyst mamma, 2 syskon som växer upp på väldigt olika sätt, barn som inte alls beter sig som föräldrarna hade tänkt sig, och man blir verkligen indragen i den här historien, och människorna där i boken blir väldigt levande. Men när man har läst klart så inser man att vad du har gjort är ett register på olika sätt att vara jude på. Mycket pedagogiskt. Men du, Holocaust står inte i fokus i den boken. Nej, men min första bok, den var ju väldigt, den växer ju nästan ur Förintelsen, och den växer just i det här arvet, och jag tror ju otroligt mycket på att vi ärver trauman, och sen varje generation som går så blir det mindre och mindre, och avstånd gör ju saker. Men jag tror jättestarkt på att det finns fysiskt i oss som är andra, tredje och fjärde generationens överlevande. Förintelsen finns i oss, och jag kan säga att för min del är det inget problem att se det judiska som en jättebred palett där judisk kultur är en del, religion är en del och förintelsen är en del, oavsett om vi vill det eller inte. Och om vi dessutom spolar fram bandet 300, 400, 500 år i tiden, så tror jag att man kommer förhålla sig till förintelsen precis som vi förhåller oss till Pesach och Chanukka och ett antal andra helger som faktiskt handlar om att folk i historien har velat förinta det judiska folket. Vi har överlevt. Och så är det. Får jag koppla på här, för det här är ju en sån här perfekt illustration av varför man ska ha alltså skönlitterära författare och akademiska författare i samma panel här, för ni får liksom olika synvinklar på samma fråga här. Det är ju precis som du säger, vi sitter här alltså ju nu i en sucka. Vi har ett Rogol Ulavim där på vår sida. Vi kör igång Sukkot ikväll. Och alla judiska helger så firas ju dels för att minnas någonting ur historien, men också någonting från årets gång. Och jag tror att det ligger en jättestark poäng i det här som du säger, just kring det här. Om man funderar vad våra informanter som har talat om sitt judiska liv i Finland idag säger om det här, så det följer väldigt mycket det som Alexa just sa här. Många av dem upplever att Förintelsen är en otroligt viktig del som inte får glömmas. Men som också väldigt starkt känner just det här att det finns allt det här positiva, det här livfulla och det glada som de vill bygga sina identiteter på, och som framförallt när man har forskat alltså i hur undervisningen av judendomen sker i skolor i Norden, så är den ju väldigt fokuserad på, alltså jag tror att elever som går ut skolorna i Norden så får en tanke om att judendomen är någonting som hände i dåtiden och som är knutet till katastrofer. Och det vänder man sig väldigt mycket emot, det ser jag. Men den andra stora saken som ju är en stor vattendelare i förhållande till Israel och det där hur kluvna många av dem är inför att associeras till staten Israel och dess politik idag. Så det är kanske en sån fråga som steg ännu tydligare fram där. Men i alla de nordiska länderna så måste vi också komma ihåg att den judiska befolkningen är otroligt mångfaldig, har rötter på jättemånga olika ställen, vilket betyder att deras förhållande till holocaust, att vi kan tala om norsk-judisk historia, svensk-judisk historia, finsk-judisk historia, men de människor som de facto lever i de här länderna idag och betraktar sig själva som judiska, så har sina rötter i hela världen. Så deras förhållanden kan där också vara väldigt olika. Jag tycker det verkligen är underbart och fint att vi kan se så här nordiska judar från olika länder. Vi ses inte så ofta på det här sättet och jämför våra erfarenheter och historier. Jag tror det är viktigt, för det är också ett sätt att få syn på oss själva. Jag vill ju bara understryka och påminna om att det bor väl 2000 judar i
Norge, ungefär 20 000 i Sverige. Och jag sa 2 000 häromdagen till Ruth och rättade hon mig. Det är tydligen 1300. Ja, om du ser på vem som tillhör judiska församlingen i Helsingfors eller Åbo, men om man räknar människor som bor i Finland och betraktar sig som judar så lite mera. Men det gör ju också att det naturligt nog blir olika förutsättningar för att vara jude på i de olika länderna. Vilka sätt finns det att vara jude på, tycker ni, i era länder? Det är klart, liksom, det är fria länder, man får göra som man vill. Men vad finns det för mötesplatser och vad finns det för mångfald och variation i judiska gemenskaper? Vad finns det i Norge? Jeg har bare lyst til å begynne med å si, eller ta opp tråden igjen på det Ruth sa, og at jeg har tenkt mye på det at hva er det som er kjernen i antisemittisme? Jo, det er å gjøre jøden til en ting, til å skape et sånn jødiskhet som en essens. Og selv i et så lite samfunn som Norge, eller du kan ikke kalle det et samfunn engang, men liksom at det er 2000 jøder, i det tallet er for eksempel ikke jeg med, fordi jeg er ikke registrert i noe trossamfunn, så det er et usikkert tall. Men i hvert fall så innenfor selv så få, så er det et veldig stort mangfold. Den hovedarenaen for å utøve hva du kan kalle jødisk liv og tradisjon, det er det mosaiske trossamfunnet i Oslo. Og så har du også et i Trondheim, men det er i Oslo hvor det er rabbiner, og hvor det er en ortodoks menighet. Og det at den er ortodoks gjør jo at alle kan delta, også der kan i hvert fall de ortodokse. Men det gjør også at det er mye spenninger, fordi det er mange som har lyst til å utøve jødisk liv i en mye mer reformorientert variant. Så det er store, og jeg vil si levende og ganske sunne diskusjoner i det norske miljøet på kjønnssegregering av synagoge. Vil vi virkelig ha det? Omskjæring av guttebarn, kan det bli mer symbolsk i stedet for et fysisk inngrep? Altså disse diskusjonene er på gang. Men det som også er at vi har jo, altså norske jøder er jo på leir i Sverige særlig da, så det er jo kontakt mellom landene, og jeg tror mye jødisk liv også skjer i hjemmet og gjennom transnasjonale nettverk. Mange unge norske jøder har for eksempel vært et år i Israel og har også nettverk utenfor Norge, så det er egentlig ganske mange arenaer. Ruth, det är ju bara 2000 judar. Vad finns det för motiv? Hur motiveras din forskning och finns det överhuvudtaget olika alternativ att vara jude på i Finland? Det stämmer, och väldigt mycket kan jag hålla med om det som Alexa säger. Mycket samma av det stämmer i Finland. Det finns också endast en judisk gemenskap i Finland. Nu har det startats en reform också, men alla går till samma synagoga, den håller ortodox rit för att alla ska kunna vara med. Men varför ska man forska i 1300 personer? Jag tycker det här är helt grundläggande för våra demokratiska samhällen att vi kan belysa att vår historia, vår kulturhistoria, vårt arv är mångkulturellt och mångreligiöst. Speciellt idag när vi har en väldigt högerorienterad riksdag och regering, tycker att det är jätteviktigt att vi visar på att det har alltid funnits mångfald i vårt land. Och det är liksom det att vi kan föra fram också och visa att de minoriteter som vi har också innehåller en jättestor mångfald och en del av berättelsen om Finland. Så det tycker jag att det gör hela vårt, alltså det är grundläggande för att vi ska kunna föra en jämbördig diskussion om vem vi vill vara och vem vi är. Jag tycker det finns absolut jätteviktiga orsaker för det här. En annan sak är naturligtvis också det att den judiska gemenskapen som finns i Finland är helt unik i och med den här historien. Den har ju då till stora delar har ju den tidiga judiska befolkningen till Finland kommit från Ryssland. Och vi har alltså en östeuropeisk ashkenazisk tradition som är nästan den enda som har överlevt holocaust, eftersom de andra länder där den här samma traditionen finns, ni vet hur förintelsen gick fram i de länderna, vi talar nu alltså Litauen, Polen, Ukraina, Ryssland och så vidare, de förintades, men i Finland lever det här kvar. Så det är också en annan otroligt fin orsak att forska i judarna i Finland. Våran tid har gått ut så att det blev inte tid till dig, Gabriel, för några slutord, men jag vill bara sammanfatta och hur det här samtalet visar hur givande och hur mycket vi har att lära av varandra, att vi verkligen hör ihop och måste hålla ihop. Så att stort tack Ruth, Gabriel, Alexa, fantastiskt arbete, fortsätt. Så, tack så mycket. Tack.
Hjärtligt välkomna till den judiska kulturens monter. Ricky Neumann heter jag och vi ska prata om att skriva judiskt, vad det nu är. Vi har en prominent panel som ska försöka diskutera det här ämnet. Det är Sara Mannheimer som är glasblåsare och författare och som precis har kommit ut med en roman som heter Tvivlet och som innehåller en judisk dimension. Och det är Marianne Goldman som är samtalsterapeut, författare och dramatiker och min hustru. Vi ska vara transparenta, det är viktigt. Och hon har precis kommit ut med Nätter med familjen Cohen som alltså är en samling utav hennes judiska pjäser. Och jag tänkte börja med frågan, varför skriver man judiskt? Vad är drivkraften? Vad är det man vill åstadkomma? Varför sätter man sig i den här lite utsatta situationen? Marianne, vad säger du? Hör ni mig nu? För jag hör inte mig själv. Alltså för mig så sammanföll det judiska skrivandet och att bli dramatiker. Det var helt sammanflätat. Det var ingen diskussion att jag behövde skriva om en judiska familj, den judiska kvinnan, konflikten, att vara minoritet gentemot majoriteten. Det var en massa ämnen som jag ville ta in i mina pjäser. Jag kan bara berätta lite kort. Jag gick på en massa kurser man gjorde på den tiden på DI, Dramatiska institutet. Och då så sa en lärare till mig, Marianne skulle behöva lära sig att skriva om en busschaufför. Och det har jag aldrig kunnat göra. Så det judiska är inte, för det första är det inte ett ämne. Det kan vara att karaktärerna är judar eller att problematiken är det. Det kan vara på alla de sätt. Men jag har också skrivit till exempel mycket om sjukdom. Men det judiska har varit en naturlig del. Och ska jag fortsätta lite till? Man kan säga att jag utkämpade ett tvåfrontskrig med en lite tuff term kanske. Å ena sidan så kände jag inte igen mig i Lars Noréns pjäser det kanske låter pretentiöst, men i Ingmar Bergmans värld, lutheranska, speciellt Lars Norén, för det pluggade jag verkligen hans pjäser. Jag kände inte igen mig, jag såg mig inte speglade i dem, vare sig modersfigurerna eller barnen i familjer och alkoholismen och det som var kännetecknande för hans familjer i början av de första pjäserna. Så det var att jag hade en längtan efter att verkligen få skapa kring min krets. Det var det ena. Och sen det andra, nu har jag glömt, var tvåfrontskriget. Ja, det var faktiskt, och det är lika viktigt, mot Woody Allen. Tyckte jag att den judiska kvinnan blev till den grad reducerad, förminskad i hans filmer, med all respekt. Och han har fått mycket bashing senaste åren. Med all respekt så kände jag också att de här väldigt dominanta kvinnorna som jag omgavs med, allt från mina systrar till mig själv till mamma och judiska församlingen i Göteborg, jag växte ju upp här. Ingenting av det fanns gestaltat riktigt, mer än som klichéer. Okay. Ja, tack. Det var det. Sara, varför skriver man judiskt? Hallå? Hör ni mig? Jag hör inte mig, men nu hör jag mig. Ja, lite grann. Ja, svår fråga eftersom jag inte riktigt kan identifiera mig med detta att skriva judiskt. Det här är min första bok som mer tydligt har en judisk dimension, som du säger. Men det är ju någonting i det judiska som har med kunskap, med text, med tolkning, med alla de här den dimensionen av det judiska som jag har dragits till väldigt mycket utifrån ett studium. Men jag är ju då inte alls uppväxt judiskt. Jag har en judisk släkt på min pappas sida. Jag är också uppväxt här i Göteborg, men fick inte gå på samskolan för att den verkade snobbig, tyckte min mamma, tror jag.
Jag vet inte. Gick Men- 2 år gick vi. Vad sa du? Jag gick bara 2 år på samma. okej. Bara 2 år. Men, nej, men så jag har inte fått med mig det här överhuvudtaget från starten. Men det har ju funnits där, och min allra första bok var nog väldigt djupt inspirerad av Reglerna, hette den, som jag debuterade med 2008. Och den skrev jag i ett slags rasande tempo efter ett möte i en synagoga i Cordova med Maimonides staty utanför, och Men vänta, såg de här svara på- rituella... Din första bok tror jag du har berättat att du var inspirerad av läsning av en speciell bok. Talmud. Ja. Kan du säga någonting om på vilket sätt Talmud inspirerade dig till att skriva den första boken? Jag tror att det var en kombination av det här lilla museet med de här rituella objekten. Som, det är ju väldigt många rituella objekt med i reglerna, den boken. Men de här objekten som på något sätt har en, vad ska man säga, som står i kontakt med någonting metafysiskt. Men det är ändå bara ett litet föremål. Och på samma sätt med Talmud så var det ju, och det ska sägas att det var otroligt ytlig läsning. Det var liksom bara som ett litet dopp liksom ner i den här enorma textkodexen. Liksom. Så att jag verkligen, ja, jag är ingen kännare av Talmud, jag var absolut inte det heller. Men det var någonting i tonen som var så, det var någonting med det här detaljerade, det här otroligt... som jag då kände igen hos min far, lite så här tvångsneurotiskt nästan, att du kan liksom hålla på med väldigt, väldigt små ting och de är väldigt viktiga. Och jag visste ju att Talmud är det är ju en religiös liksom bok som relaterar till Toran och som har en enormt liksom, ja, hela den metafysiska kontexten, trots att det då handlar om väldigt tydliga vardagliga specifika detaljer. Och det var någonting med det, tror jag. För mig blev det en sån, oj, man kan hålla på med såna här små fina vardagliga detaljer och ändå stå i relation till en hel religion eller en hel liksom andlighet och en hel praktik som har med det religiösa att göra. Detta blev liksom någon slags Men om man inspiration. tittar alltså på den här boken som ju jag tycker är fylld av kunskap, och där finns 613 judiska påbud från Bibeln. Och då undrar jag, du kommer så att säga utifrån och går in i det judiska. Du så att säga utför en rörelse in mot det judiska. Blir man då extra uppmärksam på att allting ska vara rätt? Att det inte får vara fel? Att inte judarna hör av sig och bannar dig? Det ska sägas att jag var rädd för det. Och jag undrar nästan lite själv varför jag inte verkligen såg till att ha jag borde ha hört av mig till Morton Narrowe eller någon och liksom bara sådär, kan du titta på det här för att är det här hädar jag, gör jag någonting fel? Men sen så var det väl som att den ändå slöt sig så mycket in i ett romanskrivande, och den har väldigt många andra delar i sig också som har med uppbrott och kärlek och Kafka framförallt som kommer in i 22 teckningar av Kafka med den här boken. Och hela den, så att på något sätt så tog mitt eget skönlitterära över, så jag tänkte att okej, det här får mer vara en ram. Jag kan inte, det är ingen liksom faktabok. Ja, det fick bli så. Men jag menar, jag var noggrann naturligtvis, och jag har ju studerat jättemycket på Paideia och haft liksom en sakkunniga omkring mig som jag har försökt snappa upp allt möjligt. Men över till dig, Marianne, du är ju veteran egentligen. Du har ju skrivit väldigt länge om det judiska. Och då undrar jag, vad får man tillbaka när man skriver om det judiska? Hur blir man emottagen? Så att säga, vad är... Problemas. Det är bara problem. Jag kan väl säga den lyckligaste var väl nog filmen Freud flyttar hemifrån. För den togs verkligen emot vackert. Och sen var det ju när vi började, och du, Shiur också var med, Kaos i grannen med Finkelstein, när det var lätt, när det var nytt. Men sen när man börjar med lite tuffare tongångar så är det ju problem. Jag plockar upp det där som Sara säger om rätt och fel. Det är ju en helt annan division, den enorma kunskapen som hon besitter, som inte jag besitter överhuvudtaget.
överhuvudtaget. Men rätt och fel, det kan man verkligen känna av när man inte i själva skrivandet faktiskt. Skrivandet har alltid varit ett väldigt lustfyllt rum för mig. Jag placerar ut olika åsikter på olika människor och så får de slåss. Och det passar mig jättebra. Men sen i mottagandet så finns det ju alltid det finns ett representativt uppdrag. En röst som vad kommer de säga? Och då ska jag gå in på det nu. Då är det ju representationen. Det är inte så att jag tänker att jag ska vara bra men det smyger sig ändå in. Till exempel judar längtar ju, den judiska gruppen som jag känner den, längtar ju väldigt mycket efter att bli speglad och att man ska få sig ett gott skratt. Man ska tycka att det är mysigt. Och så kanske det inte är så mysigt. Mina pjäser är ganska tuffa. Från och till tuffa, även om det finns humor. Och sen är det majoritetssamhället. Så det är det ena med den egna gruppen. Att man kan känna, och nu blir de besvikna. Och den andra, majoritetssamhället, där har jag mött faktiskt ganska mycket, tycker jag, tystnad, obekväma känslor eller artighet. Som om det inte är universellt. För att det inte är majoriteten jag beskriver. Och det här tycker jag är... Jag ger mig inte på det alltså. Jag tycker att Sverige måste... Vi måste mera ta in minoritetskulturerna och spegla majoriteten via minoriteter. Och att man kanske inte förstår allting när man går på teater. Nu är det lite hårdare med teater än med prosa, tror jag. För att det är ändå en betalande publik. Och det är väldigt känsligt, det är väldigt tydligt om folk inte tycker om det. En bok så märks det kanske inte riktigt på samma sätt. Men jag måste fråga, när du skrev din ökensoppa och ökensand och nyponsoppa, Jag berättar om det. Ja. När var det? 1900? Ja, alltså min första pjäs i mitt liv, den hette Ökensand och nyponsoppa. Och den skrev jag 1979. Den gick på Radioteatern här i Göteborg. Vad var det då? Jag var 27 år. Då darrade mina föräldrar. De darrade. Och församlingen darrade. Och vad handlade det om? Det var så enkelt som man kan ju nästan tycka. Det handlade om en ung student som gick i demonstrationståg. Och det var mot USA, FNL. Och så var det hennes pojkvän som skrek slagord mot Israel. Och då fick hon spatt. Och upplevde en enorm inre konflikt. Och det var pjäsen. Okej, men vi måste gå vidare. Alltså, för det var inte dit jag ville komma. Utan det var mer en fråga om, när du skrev den, då fanns det väldigt få judiska röster. Ja. Så du var en av de få som representerade judarna i Sverige. Idag är det ganska många. Och då undrar jag, känner du att det representativa uppdraget inte är lika tungt? Att det är någonting lättare att Ja, jag tycker idag? det är sån härlig tid vi har nu. Om man får säga så, mitt i alltihopa. Så skrivarmässigt så är det ju... det är ett lyft nu. Jag har skrivit en ny pjäs som finns med där jag är modigare idémässigt. Man säger mer saker. Jag tror att jag är påverkad. Det är inte så att jag vet om det och tänker på det varje dag. Men jag tror att jag är påverkad av att vi lever mer i ett mångkulturellt samhälle. Absolut. Jag tycker det är skönt. Skrivarmässigt. Jag talar inte om man bor i förorten eller skjutningar. Det är inte det. Men skrivarmässigt tycker jag det är intressant. Så Sara, efter tvivlet, finns det då ytterligare en bok med judisk dimension som du ligger och tänker på och som håller på att ta form och som inte är tvivel utan som kanske är beslut eller liksom någonting. Det går inte att skriva om lyckliga, roliga saker. Mindre tvivel och mer vad då? Tvivel är det som kräver en bok. Alltså det är ju det som litteraturen har alltid sprickorna. Det är liksom där det är där det blir, eller i konflikterna. Alltså det måste ju vara en konflikt för att du ska få... Det måste vara en konflikt. För att du ska få ändan ur och skriva en bok. Liksom. Men vad tänkte jag på med... Eller vill du fråga något annat särskilt? Jag bara tänkte om det finns någon fortsättning på tvivlet. Ja, men det är klart det finns en fortsättning. Det är ju så att man som läsare så vet man inte riktigt vad som kommer hända med den här huvudpersonen. Hon är kluven. Hon gör en väldigt ambitiös resa, tycker jag, in i det judiska. Men det är ändå fortfarande oklart. Och det handlar också om hur blir hon emottagen?
Men jag tänkte på det du sa med kunskap. Alltså kunskap, du tycker att det finns massa kunskap här. Ja. Men den är ju visst, den är insamlad och nedskriven. Men det är ju det som är speciellt, som jag har upplevt i den judiska kontexten, som är just att det både är lärdom från väldigt långt tillbaka som är traderad under väldigt, väldigt lång tid. Och den sätter sig i kroppen på ett särskilt sätt. Alltså den här kombinationen av kropp och intellekt. Det finns väl i många andra traditioner, men för mig har den här varit specifik eftersom den ändå har så mycket med bok och text och tolkning att göra. Och jag tänker att det här är ett sätt att börja. Man börjar skriva sig in och kroppen kommer med lite långsamt, men det här att vara med från början, jag tänker den kunskapen som du besitter som bara är att ha varit bottnad i... Överskatta vad vi kan, du överskattar. Ja, men liksom en identitet, alltså det är bara liksom en botten i någonting, en förankring som i sig är en kunskap. Och det är den jag saknar, men därför måste jag bereda ut mig i den här liksom... Får jag säga, det som jag tycker är intressant, det som min redaktör för den andra boken, Säg inte förlåt, Karin Brygger, hon sa till mig, och då skrev jag om sjukdom och inte judiskt. Det var bara 2 judiska scener i hela boken. Men då sa hon, du vet inte hur judiskt du skriver. Du vet bara inte om det. Och det är ju intressant det där med kroppen. Sitter i kroppen det här diskuterandet. Då skrev jag om cancer och det var ändå diskuterande form. Alltså ett slags judiskt diskuterande som jag inte var medveten om faktiskt. Men det är väldigt intressant. Alltså jag kommer ihåg Saul Bellow, amerikansk judisk författare. Han brukade säga att det finns en typ av judisk andning i böcker. Så att han skulle kunna läsa en bok och så skulle han kunna säga, det där är en judisk författare. Det står ingenting om judarna i den. Men sättet som han andas är judiskt. Och det är kanske lite grann det du pratar om. Ja, jag tror det. Och jag accepterade det till slut. Det är ju fint. Alltså jag är konflikt. Jag är konflikt. Ja. Men där tror jag också att man har, alltså som sagt, det är ju inte att jag inte har ett ursprung eller en barndom bara för att den inte är judisk. Jag har ju det jag har med mig. Och det jag har med mig tror jag är, jag är född i ett 70-tal eller ett sent 60-tal i ett Sverige som var, alltså jag tror det är den mest sekulära tiden och den mest, vad ska vi säga, individualiserade, alltså hade möjlighet att breda ut sig på ett särskilt sätt, just det individuella, och det var nytt på ett sätt. Man bryter och alla de här brotten bakåt, bryta med familjen, med borgerligheten, med allting och gå ut och demonstrera för FNL. Jag menar, det är det som är min rot, det är det som är min botten, det är det individuella på något sätt, snarare än identiteten, identifikationen, gruppen, kollektivet, och jag kan inte göra något åt det, alltså det kommer ju tillbaka, det är därför det blir så svårt att säga vad fortsättningen är, det är därför det liksom inte riktigt, när jag letar djupt i mig själv så kommer jag inte hitta den här liksom... Ja. Men det är ju, samhörigheten, tillhörigheten. Det är väldigt nedslående det du säger, därför att vad du uttrycker tycker jag egentligen är, det går inte att konvertera. Nej, men inte om man har den här botten kanske. Ja. Då tror jag att det blir svårt. Alltså att göra det på det helhjärtade sättet. Men sen kan man ju känna, alltså det finns ju massa olika lager. Det finns ju å andra sidan en stark samhörighetskänsla. Det måste ju vara någonting jag har känt. Jag känner ju en enorm dragning. Och någonting som jag känner igen och någonting som jag känner mig hemma i. Det har med musiken, sångerna, alla möjliga saker. De här bara sabbatsritualer, alla de här sakerna känner jag mig extremt hemma i på något konstigt sätt. Men de bottnar ju inte, jag vet inte varifrån. Alltså då kan man ju börja prata om just reminiscenser från långt tillbaka i tiden och det tror jag på ett sätt. Men nu är du ju hemma när du sitter här. Ja, det är underbart. Oss på judisk kulturs monter. Äntligen. Är inte det ett steg i rätt riktning? Jo, jag känner ju det. Om jag ska säga någonting om att ha blivit mottagen så måste jag säga att jag har blivit otroligt fint mottagen. Och det är ju alldeles nu i dagarna som jag har börjat få läsare från judar då, om man säger så. Alltså det är judiska läsare som har läst boken. Och vad säger de? Men jag har varit rädd att folk kanske ska... Jag vet inte. Jag har bara inte vetat hur folk ska reagera. Och det finns säkert många som har reagerat på olika sätt. Men jag har i alla fall fått tillräckligt många
för att känna att det finns någon värme där. Det finns liksom, det är inte liksom något så här att vad håller du på med och varför listar du de här lagarna och det har inte med oss att göra. Nu har vi inte mer tid. Nej, nu har vi inte mer tid. Men vad jag vill säga är... Annars hade jag svarat på det. Det får vi ta efteråt. Vad jag vill säga är att det går att köpa böckerna från bokbordet bakom er. Alltså Nätter med familjen Cohen och Tvivlet. Tack Marianne, tack Sara. Tack så jättemycket. Okay. Welcome everybody. This is 20 minutes in English and I'm here with David Badiel. Welcome. Hello, thank you, Elizabeth. I'll present you for those who don't would happen to know who you are. You're a English comedian, Yeah. presenter, screenwriter, author for books for grown-ups as well as children's books. Yeah. That's right? Yes. I wrote a song as well about football. called Okay. Football's Coming Home. That's that some great. people know about. Okay. Yeah. Do you want to sing it for No. us? No. Okay. Not right now. So, and for those of you who don't know me, I'm Elizabeth Åsbrink. I'm a non-fiction writer and sometimes debate when it's questions about democracy and anti-Semitism and happy subjects like that. So, we have quite a short time here, 20 minutes. So I thought I'd begin with 3, like yes and no questions or short answer questions at least. Okay. I'll just... I mean, that question there. Yeah, not right. There's not a short answer to that. There is a short and a long. Yeah. We can debate that. Okay. I just want to show you all that this is one of the books that David has written, and it's for sale here, and it's the base for our conversation here. Jews don't count. So, first question, do Jews control the media? No. No. Is there a difference between being an Israeli or a Jew? Yes. Yes. Are Jews white? Yeah, so that's a longer question, a longer feel answer. free. All right. So do you want me to answer it? Yeah, why We've only not? got 20 That's minutes. why we're here. Can you hear me? Because all I can hear is really loud conversation Yeah. from everywhere else in the hall. Okay, Good, fine. good. So this book is about specifically the progressive conversation about identity politics and how Jews fit into that. It is not a general book about anti-Semitism. It is very specifically about the fact that we live in a time where the conversation about offense and inclusion and representation and discrimination is incredibly live as regards most minorities. And I'm not just talking about racial minorities there. I'm talking about gender minorities and disabled people and all the rest of it. And my contention in this polemic is Jews are low in the mix of that conversation. And one reason why Jews are low in the mix of that conversation is about assumed power. And power is generally assumed, in the case of minorities, to not exist, right? It's generally assumed that the reason why progressive people might ally with a minority is because that minority is powerless. Jews are associated, they're the only minority, really, who are associated with power. We are associated with wealth and power and privilege, and part of that is whiteness. There is an assumed whiteness of Jews. Now, it's complicated by what I mean by whiteness, and I'm not really referring just to skin color there. I'm referring to a sense that whatever culture you exist in, you are somehow in the powerful section of that culture. The privileged. The privileged section of that culture, because what does whiteness really mean? And whiteness can mean, obviously, skin color, but it can also mean that you are just white in the sense of secure and safe within your culture, that you are not likely to be marked out by that culture for a high level of violence and discrimination. Now, obviously, that does happen to Jews, and historically it happens to Jews all the time. So in my book, what I describe Jews as is not quite white, by which I mean Jews can be white, and by the way, of course, they cannot be white. My niece is mixed race. But forgetting for a moment about Jews of color, what I mean is that however white Jews appear, they are rarely completely secure in the way that white tends to imply within the cultures they exist in. And I use a particular idea to express this, which is called Schrodinger's whites. So without getting into a big discussion of who Schrodinger was, although I've got to do it quickly,
Schrodinger's cat, as you probably know, is a cat that is both alive and dead in a box, depending on a radioactive isotope that's in the box. Let's not get into that too deeply, but the way I describe it is Jews are white or non-white, depending on the politics of the observer. So what I mean by that is, for the far right, all over centuries, for the far right, Jews have been classified as non-white. Obviously, for Hitler, Jews were not part of the Aryan white races, but now, white supremacists marching in America, chanting, "The Jew will not replace us," they absolutely see Jews as not part of the white races who would exist in a future white supremacist America. Meanwhile, on the left, it seems to me that at times, Jews are classified as kind of super white, because there are people on the left who absolutely see Jews as at the heart of a kind of privileged power structure. Jews are wealthy, Jews are privileged, and the whiteness of Jews comes up quite a lot. So, sorry, this is a very long answer, but as an example of that, there was a thing in Britain a little while ago. Jeremy Corbyn was obviously head of the Labour Party, and one of the problems with Jeremy Corbyn's view of Jews was exemplified by a mural. There was a mural on a wall in East London, and that mural pictured a lot of wealthy Jews playing Monopoly. I don't know if you have Monopoly. Do you have Monopoly? Right, playing Monopoly on the backs of the brown and black poor. And when Jews complained about this, the artist in question, who was a very left-wing, very progressive, very punching up kind of guy, said that, "Oh, I see some rich, white, Jewish folk have complained about my depiction of their beloved Rothschild or beloved Warburg." And the word white in that sentence is very important, because what it says is, I can attack Jews because they are powerful, they are privileged, they are not in the brown or black underclass. So the use of whiteness is often a way to eject Jews from the status of the vulnerable, which is the problem, which is why Jews don't count. It's a really long answer. No, but it covers everything. We can quit now and say that no. Look, the thing is, we're used to hearing from the right-wing extremists and others that Jews are not white. But when it comes from the progressive left, it hurts, doesn't it? Except that It's I think worse. for the progressive left, think that Jews are white. That's my point is, the right wing say Jews are not white. The progressive left say Jews are super white. Right, exactly. But when this this expression comes from the other side of the spectrum and turns against Jews, because it does. Yeah. It hurts more than when it comes from Nazis or right-wing extremists. That's why. Well, in a way, I mean, I think one of the reasons why I've become alienated to some extent from progressive thinking about this is that I think that, you feel that Jews should be accepted in the group of people who the left is kind of providing a sanctuary for. Because the left is traditionally concerned with oppressed and vulnerable groups in society. So the notion is that Jews are not oppressed or vulnerable. And the reason that idea has come about is partly through mythic anti-Semitism that the left buys into, but also because of a notion that the only thing that matters is a kind of structural economic oppression from which Jews don't generally suffer. That is correct. Right? But there are more types of oppression than just economic oppression. For example, extreme violence. And Jews are presently one of the most targeted groups for violence on the streets. And obviously, hate speech online is growing all the time. Conspiracy theory is growing all the time. And the rise in anti-Semitic incidents is huge. But that tends to be ignored by the left, because all they really care about is what they consider to be kind of structural inequities in economic affairs. And that's uncomplex in my mind. By the way, can I just say one other thing, which is really important? So the exclusion of Jews from the category of non-white tends to also go hand in hand with the notion that anti-Semitism is not quite racism. And this is a very important thing. In my book, one of the central things I'm talking about is that anti-Semitism is racism. And people think, a lot of people, including left-wing people, think, no, it isn't. It's religious intolerance. That's completely incorrect. I'm an atheist. The Gestapo would shoot me tomorrow. My great-uncle Arno, who died in the Warsaw Ghetto, was also an atheist. Racists are not bothered about religion. White supremacists would not care if I keep kosher before burning down my house.
So it's a very important point that, and a lot of people think like, oh, but Jews aren't a race, so they can't suffer racism. It doesn't matter, because Jews are racialized. Over centuries, Jews are categorized as an inferior race by a higher white, normally, white set of people who classify them as non-white, as an inferior race, and that has to be called racism, not religious intolerance. So there are so many questions in my head. We live in a time where the color of the skin is at the center of almost every debate in a way, and I'm not sure why that is the case. I mean, how would the world look if we used other? How would the anti-Semitism look if there were other parameters like class or like there are other, but when we come to skin color, we get in this lose-lose situation from extreme right and from extreme left. But I mean, I think that obviously the type of racism that affects brown and black people is incredibly important to be focused on. And obviously it exists in a very specific way that, like, one of the things I get talked about quite a lot is, okay, you're trying to, which I am, you're trying to replace anti-Semitism in the frame of things that progressive people might care about. But then I'm told, often by progressives, but it's okay for you because you can pass. This notion that Jews can pass because no one really knows whether we're Jewish or not. And that's a very complex idea. Number one, the notion of passing is an odd one, again, for progressive people to suggest. Because if you were to take the example not of brown or black people, but say of LGBTQ people, of gay people, no progressive person would say to a gay person, oh, well, you can pass, just don't tell people you're gay. Because that goes against all ideas of pride, all against of coming out that, we've thankfully allowed to exist in our culture. But somehow Jews are still told, stop going on about being Jewish. There's no Jewish pride events anywhere. And if there were Jewish pride events, I don't think lots of people would turn up waving flags, would they? They'd be too worried that would look like they were supporting Israel. This is a Jewish pride event. Yeah, actually, you're right, kind of. I mean, it's not really, is it? Because there's no floats. And most people are coming to sort of just talk about intellectual Jewish things. But you're right, I agree. This is a bit of a Jewish pride event, so that's a good thing. But passing is also a complex thing because passing tends to lead to something throughout our history which is very insidious, which is the outing of Jews. So something that brown and black people don't experience is a sort of discourse which says there are Jews amongst us. There are Jews here secretly working to undermine us. So we have to out them, we have to give them armbands. Or on the internet, we have to put brackets around their names so that you know that they're Jewish. So what I'm really talking about I didn't know that. Yeah, that's a thing on the internet. It's happened to me loads of times. What, on X or where? Yeah, on X, okay. On X and other places. So racists will just quote your name and put brackets around them to tell people that you're Jewish, which is interesting in my case because my Twitter biography is Jew. So there's really no need to do it in my case. But nonetheless, they still do it because of this idea that Jews are secretly working to undermine the sort of master races. I have a thesis. It's not only mine. I've picked it up from somewhere and thought about it. But I just want to test it on you, that historically Jews have been associated with liberalism, the political idea, tradition of liberalism, because Jews need a society that look upon them as individuals. That is good for Jews. Yeah. And now we're in this era of very strong forces of illiberalism. Yeah. I can't talk today, I'm sorry, but you understand me anyway. And all the enemies of liberalism, whether they're right or left, they use anti-Semitism to attack liberalism. Yeah. What do you say? That's correct. Yeah. So one of the things about being in this situation where I think that the progressives have kind of not considered anti-Semitism is that you realize something, which is that the reason anti-Semitism tends to rise again in a situation that we have now where there's enormous strain on the way we live, on capitalism, and also we've created a technology that will spread terrible ideas about conspiracy theory, is that it leads to a worldview where the powerless
who are being preyed upon by populists need to be given an enemy that is in control. An idea that the situation that you have found yourself in is because there is an enemy who is in control. And it's extraordinary how that continues in a historical loop to be the Jews. Like, again and again and again. And it's dressed up with words like elite and globalist and, rootless cosmopolitans or whatever else it might be. But it always comes back to the Jews. And with the fracturing of right and left, you see more and more with the internet, that's the thing that seems to bind them all together, is the idea that they have seen, whoever it might be, whether it be Andrew Tate or Russell Brand or whoever else it might be, that they have seen that somehow or other we are being controlled. And the idea of control always leads inevitably back to the idea that the people in control are Jewish. It's a kind of weird thing. But at the same time, part of what I'm saying is that the left needs to be aware of this rather than being sucked into it. Yeah, and I think that's why it's hurtful when it comes from the left, because the liberal ideas that Jews tend to promote and have developed are the ideas about universal human rights and the ideas of fairness. So it's anyway. We have some minutes Just left. One more thing in those terms is so. Jews were very, very important in the civil rights struggle in America in the 60s. Right. There were many Jews that were involved in that struggle. And actually, the very beginning. Yeah, but they've been to some extent written out of history because of the way that we think in binary terms now, because of the notion that Jews are white. It doesn't quite fit the narrative that they were involved in that. There was, in fact, a Jewish Black Alliance in the 60s, an actual organization that worked. On the Selma Bridge, Martin Luther King walked across that bridge at the front row with a rabbi. Well, I can't remember his name, unfortunately, but a rabbi who was centralist. But that rabbi was not in the film. He was not in the film because it would kind of look wrong to have what they would consider to be a white person in that front row. See, I would not classify that person as a white person. I would classify that person as a Jew, and therefore not quite white, part of a minority that would be helping black people, which would make sense. Well, I can tell you, I was in the US a couple of months ago. I'm writing something about the civil rights movement, and some people said that, why are you doing it? You're white. Yeah, so, exactly that. I'll just switch the last minutes to Sweden, because we've recently had a debate in Sweden triggered by the burnings of the holy book, the Quran. You all know about this. And as a part of that, there was this view that, you can do that to Muslims, you can do that to the Quran, but if you would do that to a Jew or the Torah, there would be a different sound, a different noise, saying that anti-Semitism is somehow more valued and more precious, and that there's a hierarchy in the anti-racism. So this is a Swedish debate at the moment. That's bollocks, if to use an English word. So you get that quite a lot. This notion that somehow or other that when people are anti-Semitic, that there is a response that is kind of protected and more powerful. That is not true. So for a different example, when Kanye became incredibly anti-Semitic, the rapper. What I noticed was that for a tiny moment, it did feel like people were condemning him in the way that they might condemn someone for being racist in other ways. But then, when Adidas actually did drop him after a long time, after much longer than they would have dropped anyone else, instantly, and this was like a month after it happened, I saw lots of people online saying, you see, the Jews are controlling it. Kanye is right. He is right to say that they are powerful. And it's complete nonsense. It's nonsense. Jews are not powerful. Jews are not given, on the whole, the space to react in the way that other people are allowed to react. And they certainly don't react. So you wouldn't agree. Certainly don't react in that way to things like the burning of the Quran. So you wouldn't agree that the connection to the genocide in Europe, that anti-Semitism has a special sort of sacred aura, which makes it different from anti-Islamophobia or anti-Zeganism or anti-Roma? Well, I'm talking in this book about the way that progressives think. And part of what progressives think is what you've just said, which is that the Holocaust and basically anti-Semitism, but particularly the Holocaust, has been overprized. Yeah. Which, I'm prepared to argue that. I'm prepared to argue that it does have a special focus. That might be because it does have a unique historical
place. It is a very unique type of cruelty that is actually not the same. I'm not interested in whether it's better or worse or should be given more attention or less. It is historically unique compared to other genocides. But what happens is that tends to lead to things like Whoopi Goldberg, I don't know if anyone saw this, describing the Holocaust as not a racist incident, describing it as a white-on-white tragedy. That is where you get to with the idea that Jews are not white. The fact that it is the biggest racial genocide in the history of the world and was promoted through the Nuremberg laws specifying that Jews were not part of the Aryan white races, still, because of this notion that, oh no, Jews are basically white and we've paid a bit too much attention to Jews, you get a complete historical error, which is that the idea that the Holocaust was not racist. It was essentially a white-on-white tragedy. And I thank you for standing up to that and talking. When Whoopi Goldberg did that statement, you were in the TV studios all over the world and debating. Yeah. And our time has now run out. I want to thank you for being you and writing your books. And I want to say that this book is for sale and David is prepared to sign it for anyone who wants to buy it. And thank you. Give David a big hand. Thank you very much. Thank you, Elizabeth. Thank you. Hej, Daniel Pedersen, förläggare, författare, översättare. Jag heter Hanna Nordenhök och är författare och kritiker och översättare. Och det är faktiskt jag som är moderator, vill jag bara säga. Vi är ju här med anledning av den här fantastiskt fina publikationen som ditt förlag Fäton och Glänta förlag gjorde gemensamt 2021. Och det är ju Jean Ameries Bortom skuld och botgöring, en betvingads försök att betvinga sitt öde. Och det är egentligen den första svenska utgåvan av Amery i bokform. Han har tidigare publicerats översatt i tidskrifter och så, vilket är ganska intressant eftersom Amery är en väldigt viktig figur i vad ska man säga, förintelselitteraturen. Ni gjorde gemensam sak. Amery var ju en österrikisk författare och journalist som fängslades och deporterades och har beskrivit, precis som flera andra tongivande författare, sin tid i flera olika läger. Hur kom det sig, Daniel, att ni gjorde gemensam sak och ville ge ut den här boken tillsammans? Ja, det var nämligen så att det hade kommit 2 stycken översättningar, precis som du sa, kortare översättningar som var delar ur den här boken. Man kan säga att den här boken består egentligen av 5 stycken föredrag som man höll. Och de hölls först i radio och då hade Glänta publicerat en av dessa och då kändes det lite närmare. Det kändes då naturligt för oss att samarbeta med Glänta och de ligger väl väldigt nära oss också i tankar kring utgivning och vilka författare som man bör läsa. Så att det gjorde vi tillsammans, så att det var ett väldigt fint samarbete, så att vi hade då helt enkelt en översättare som heter Tommy Andersson som var kopplad till Glänta och hade arbetat mycket med dem och gjort så. Och han gick igång på detta projekt och översatte då resten helt enkelt. Och sen så var det en annan översättare som finns här i Göteborg, Mats Leffler, som hade också översatt. Och då fick vi, Mats en väldigt sympatisk person, så vi fick möjlighet att samordna hans översättning så att säga med det som gjordes på nytt. Så det var egentligen bakgrunden och anledningen till att både vi och Glänta kanske hade fastnat för det här. Det är ju att den här typen av litteratur och de frågor som belyses, de har väldigt lång transportsträcka till att komma på svenska. Det är ju över 55 år från att boken så att säga faktiskt kom ut så att den kom på svenska, och då till sist kan man inte bara gå och vänta på att någon annan gör det, utan då får man se till och lösa det själva, och det var det som Glänta och vi gjorde tillsammans. Och bakgrunden, precis som du säger, är att han är en av de viktigaste referenspunkterna kring alla som skriver om tankar kring
Förlåtelse, vad är förlåtelsens relation till försoning? Hur ska man behandla glömska? Och så vidare. Och man kan väl egentligen bara säga att generellt de här 5 misärerna eller föredragen behandlar olika sätt på vilket den nationalsocialistiska regimen och deras terrororgan så att säga påverkar en människa. Allt ifrån landsflykt till tortyr, till koncentrationsläger och sånt. Så att han lyfter in de här olika sakerna och även också efteråt så att säga. Okej, nu har jag överlevt det här. Hur ska vi minnas? Vad förväntas av mig? Och sådär. Så att det är egentligen hela, man kan säga det är en genomlysning av 5 olika stadier av vad nazismen gör med en människa. Och han har ju vi kan säkert återkomma till det, en ganska oförsonlig hållning. Vilket gör också att han placeras så att säga i nästan som en punkt på ett helt spektrum med hans extremt starka nej till allting, till de som tycker att vi måste försonas, vi måste förlåta till hela spektrumet vidare. Så att det var ett långt svar på din fråga. Nej, men absolut, och det som verkligen är hans bidrag är ju hur han ska så att säga gör genom de här 5 texterna liksom en väsensbeskrivning av offrets position. Och också detta resentiment som där han hämtar kraft ur Nietzsche och liksom påtalar den deformering som den förvridna, vad ska man säga, det offrets förvridna själ som han definierar som en ny möjlig mänsklighet och klarhet för att också helt enkelt ifrågasätta glömskans och försoningens våld. Ja. Och det är ju liksom, det är en väldigt kompromisslös hållning som han står fast i. Och han liksom pratar om detta att det finns ingen preskriptionstid för vissa brott. Vi alla, och det som också det här fasthållandet vid offrets oförmåga att glömma är ju också en moralisk uppmaning till oss alla. Och att liksom försöka påtala detta, att vi alla både i nuet och i framtiden så att säga är potentiella medbrottslingar i de brott mot mänskligheten som redan har ägt rum, och att offret är detta öppna sår som inte går att sluta. Mm. Nej, men jag håller helt med den beskrivningen, och det som gör det så honom lite annorlunda, att han börjar i den kroppsliga upplevelsen av att vara ett offer. I en av de här essäerna så skrev han om tortyr, och han beskriver ganska tydligt hur kändes det första knytlägsslaget egentligen. Och han berättar också hur de hängde upp honom med händerna bakom ryggen så att hans armleder gick ur led. Och då beskriver han så här att när jag hörde mina armleder krossas i min egen kropp, det är ett ljud, alltså en känsla som jag aldrig kommer att bli fri ifrån. Så i någon mening ställer han den här frågan på något sätt. Det här hände med mig. Hur ska vi nu göra det? Vad förväntar ni er av mig? Och man kan väl också säga att den här boken tillkom ju och skrevs också i en tid när Tyskland ingalunda på det sätt som de idag hade gjort upp med sin egen historia. Utan det hade i princip för väldigt många fortsatt lite business as usual så att säga. Det hade funnits en avnazifiering, fast det enorma system som hade krävts ifrån den som faktiskt slog honom i det här fortet i Belgien till den allra högsta. Det var väldigt få som hade straffats, och där kände väl han på något sätt, ska bara samhället få fortsätta? Vad hände med allt det här? Och där gör han sig också på något sätt till talesperson bara för sig själv. Alltså, för att han menar ju också att just det med förlåtelsen, att vi kan som inte komma och förlåta någon annans namn, alla de andra offren så att säga. Och just det återkommer då preskriptionstiden på något sätt. Vi kan inte bara säga stopp när det är färdigt. Sådär. Så att
Det är ju väldigt intressant i den här utgåvan också, därför att ni har ju med Emery's eget förord både från 64 vid den första publikationen av de här texterna som från början var radioessäer som han läste upp i radio, och sen från 77 när den återutgavs, och som också är ju då den här liksom tragiska omständigheten att det är året innan Emery tar sitt liv. Och det är ju oerhört intressant att se hans perspektiv, liksom hur det förflyttas och inte förflyttas mellan de här två förorden. Han står fast väldigt mycket i sin position, men det han också påtalar i det senare förordet är ju då den tid, det var ju 77, det var också liksom de starka vänsterrörelserna. Han var ju också väldigt starkt han påverkad av Fanon och en kolonialismkritik som han liksom väver in i det här, och pratar också om, han jämför också Nazitysklands avhumaniserande effekter med liksom de koloniala samhällenas avhumanisering av människor. Och så pratar han också om till den tiden 77 då liksom hela det finns också liksom, han ger ju också uttryck för en besvikelse gentemot vänstern som då var väldigt stark, och den antisionistiska rörelsen som han menar svek liksom, och där han återigen såg liksom samma sorts antisemitiska figurer dyka upp igen, och att det också innebär ett dubbelt svek för honom eftersom han också själv var en stor läsare av Jean-Paul Sartre och Fanon och den typen av liksom tänkare. Nej, men det har du helt rätt i, att han förknippar det här särskilt också med det kroppsliga så att säga, det kroppsliga våldet så att säga, och de som också beskriver kolonialiseringen av den egna kroppen, och där har han ju återigen så att säga, han har ju först den här kolonialiseringen som jag har nämnt lite genom tortyren, men sen kommer ju också kolonialiseringen som den isär som vi kanske inte har berört hittills, alltså behovet av att vara jude. Och där börjar ju han, därför att hans bakgrund är ju den att han har en judisk far som dör väldigt tidigt i kriget, så att han hinner aldrig träffa honom. Och han såg ut som en typisk österrikisk alpjägare, han beskriver det som, så att han visste inte det. Men sen när han 1935 då läser om Nürnberglagarna och vet att Österrike så att säga, att han tvingas till det sättet att bli jude. Och han säger också det att jag måste vara det eftersom att de tvingar det till. Men det är inte så att han inte vill göra det, men han säger att han är en icke-jude. Så att säga. Så han försöker negera det där, att han som tvingas till då just eftersom att han är där. För att han har ju den speciella banan också så att säga, att han flyr då väldigt tidigt till Belgien och sen ockuperas Belgien, och han åker faktiskt först fast som motståndsman. Och sen avslöjas det så att det är som motståndsman han torteras, och sen hamnar han då i en mängd olika tyska koncentrationsläger och som ligger i Polen och Tyskland. Ja, precis. Den här som du beskrev, den här tortyrscenen som ju blir liksom både en väldigt stark bokstavlig skildring av tortyr som han blir då under sin tid som politisk fånge, när armarna förvrids. Det är ju både liksom en bokstavlig skildring av en fruktansvärd tortyr, men som han också gör till en sorts metafor för den förvridning så att säga som offret sen lever i. Men också den förvridning av tid, eller liksom den här, vad ska man säga, insisterandet på en förvridning av tid som offret liksom förkroppsligar. Alltså att offrets resentiment, offrets oförmåga att glömma det som har hänt kan aldrig paketeras i liksom de sätt vi som större samhälle försöker försonas eller försöker högtidlighålla offren för ett visst liksom brott mot mänskligheten och sådär. Det kan aldrig, samhället kan aldrig erbjuda former för åminnelse på ett verkligt sätt. Så att han liksom insisterar på den här liksom omöjliga
offrets position som den fullständigt fundamentala för att liksom kunna... Nej, men det är ju så, och där vet man inte riktigt att det är det på något sätt att du nämnde just ordet resentiment, och det är ett av de begrepp som man förvandlar och då på något sätt gör till sitt eget, så att säga, att Nietzsche talar om resentiment, människan, som någonting negativt, men han lyfter det upp och försöker göra till ett positivt begrepp. Men det är det som gör honom så intressant också som intellektuell sparringpartner, att han erbjuder ingenting av det som man skulle vilja ha på något sätt. De flesta, så att säga, vill ändå tänka sig att men vi når fram till någonting och då kan det finnas någon form av försoning eller förståelse eller någonting sånt där. Men han är emot varje form av det, så han erbjuder en negativitet, så att säga. Men han erbjuder ingenting i sätt att öppna upp och lösa det. Och jag vet inte, han levde också i en tid där man av många pragmatiska skäl valde att kanske försonas allt för lätt eller förlåta på lite lösa boliner, så att säga. Och det där var ju helt emot, så att där vet jag inte. Det vore väldigt roligt och för som sagt, han skrev det här då 77 och tog livet av sig bara året efter, så att han valde också att avsluta sitt liv, så att säga. Han såg ingen öppning för någonting annat, och jag tror att det är just det oförsonliga som gör att han ändå har stått sig så pass bra som tänkare, eftersom att den enorma försoningskultur som har kommit senare. Vi har ju haft en mängd andra exempel efter det. Den tyska minneskulturen är ett försök. Sen har vi haft Sydafrika. Det har funnits många sådana här där man har försökt göra upp. Och där återkommer man alltid till honom och säger, och man tvingas ställa frågan just att det går inte, att det har ingen preskriptionstid, de här brotten. Kan man förlåta om någons annans vägnar? Kan man be om att bli förlåtelse, eller måste förlåtelsen komma spontant? Och vad är relationen mellan förlåtelse och försoning? För att förlåta kan man göra med läpparnas bekännelse, men försoning kanske kräver något mycket djupare, så att säga. Och det heter ju just då bortom skuld och botgöring, alltså. Vad finns bortom det här? Och det vet vi faktiskt inte. Och det är därför jag tänker att han är så intressant. För att han lämnar en aldrig faktiskt på det sättet, tror jag. Nej, precis. Alltså jag menar, precis som du säger, så hela den liksom, institutionella minneskultur liksom, och högtidlighållandet av Förintelsen etc. har ju liksom, det är ju en helt annan tid nu liksom. Och det hade ju varit otroligt intressant att ha hans blick på vår samtid liksom, och på den reflektion som varje institution idag måste ha i förhållande till de här sakerna. Ja, men precis, och där gör han sig ju lite till ett sånt här exemplum nästan, så på något sätt. Han ställer sig frågan, ska jag förlåta? Jag kan inte förlåta. Ska du göra det? Och i vems namn, och vem ska du förlåta för vad? Sådär. Och där när han börjar som bryta ner det från någon sån här abstrakt nivå till något väldigt praktiskt. Och det är det som är också att han återgår hela tiden till det praktiska. Det här är min erfarenhet, så att säga. Ja, det är kroppen, och jag har så att säga, jag har det här numret intatuerat. Alltså, det är någonting mer där att han bär med sig det i kroppen, så att säga. Och det släpper honom aldrig faktiskt. Och det är väl just det att det är nästan slags en fenomenologisk bild av vad offret är och hur förändrad det är. Att det är någonting som sker där. Det är ett kontrakt som bryts på något sätt. Både med tortyren och det första slaget. Och då är han i en helt annan värld. Och han kan inte komma tillbaks till världen av att... Det kan inte göras ogjort alltså. Nej. Precis. Och att det blir det omöjliga. Om det inte kan göras ogjort, vad gör man då, så att säga? Och i hans personliga fall så slutar det väl då kanske inte så bra. För han tänkte att han kanske inte såg någon öppning. Jag ska inte tala om vad han tänkte eller så. Men ur boken är det svårt att tänka sig att han såg någon öppning mot någonting annat. Men jag kan bara nämna också att alltså han har gjort mycket annat också. Han skrev också ett flertal romaner och han har skrivit andra essäböcker och sånt där. Och vi har redan pratat om att försöka få mer av Ameri på svenska i samarbete med Glänta, just eftersom att vi har upptäckt båda samarbetsförlagen här att det här är en bok som
väldigt många återkommer till, och nu har den ett par år på nacken och sånt där, men den är ständigt aktuell och man kan hamna i det mest udda sammanhang och säga nej men Ameri, den här läste, det var så roligt och så vidare, eller roligt är kanske fel ord, men uppskattning åtminstone. Ja, nej men precis. Jag tänkte bara säga kort att det är också väldigt intressant hur han skildrar lägererfarenheten. För han skiljer sig ju åt väldigt mycket från till exempel Primo Levi. Och det handlar ju också mycket om att han pratar om den intellektuelles plats i lägret. Han har en nästan kylig skärpa i sitt sätt att beskriva också de egna kroppsliga erfarenheterna. Han kommer fram till någonting väldigt särskilt genom att ha den blicken på det här. Nej men precis, och där utmålar väl den intellektuella som kanske en av dem som har det svårare, just eftersom att alla de värden han har trott på innan, bildning eller kunna någonting om Bach, fugor och så vidare. Den tyska bildningstraditionen. Och just att det finns, man kan säga, eoner om hur just hans förhållande till tyskan, just att det här är språket, hans eget språk som blir det här verktyget. Men att då lyfter han ut exempelvis att den övertygade marxisten eller den troende, som 2 exempel, de har det lättare så att säga, för de kan tro på något sätt att den troende kan tänka sig att de får återvända till Gud, och marxisten säger ja det här kommer att vara en kort tid, sen kommer mina kamrater att avrätta alla med bödlarna på något sätt, så jag kommer få någon slags postum upprättelse. Men den intellektuella, så att säga, humanisten har för det första i princip inga som helst kunskaper som är värd någonting i lägret, utan han har ju det här att professorn kallas för lärare istället, den som har varit författare kallas för typograf, så att man hela tiden försöker hitta en praktisk användning för att överleva i lägret, och det där är också en erfarenhet så att säga, att allt det han har trott på försvinner också. Och där är det ju intressant, för att han nämner ju också Primo Levi, för de var ju i samma läger samtidigt, medan Levi då som kemist hade en annan position, men han då tillhör dem som verkligen fick slita med sin kropp. Ja, tiden är ute, men jag vill starkt rekommendera alla att få tag på den här boken, för den är väldigt viktig, och hoppas också att ni kommer att ta hand om fler översättningar av Emerys texter. Ja, tack. Jag instämmer. Tack Hanna. Good afternoon. I'm Adam Gopnik, and this is Simon Schama, and we're here. We spent our time yesterday talking about the historiography of the diaspora, and then about the future of liberal democracy. And finally today we're going to talk about something that actually matters. And cheers us up. Exactly. And that is the Jewish tradition in American musical theater. Because Simon and I both share not only a passionate love for that tradition, and I'm pleased to say I participate in it and have written a couple of musicals, which you can find on Spotify, on Swedish Spotify. But also, Simon and I share a conviction that particular episode in the history of American Jewish culture is not peripheral or decorative or secondary, but is one of the richest veins of... It's formative, really. Yes, of Jewish culture and meaning that we can find. Well, I want to say also that actually I think we had it in our blood. Adam and I were talking about it, really. I mean, just a little personal anecdote, which is how it kind of gripped me. In the 1950s, when London was wreathed in fog, and I really did not want to go to school, aged 8, and I would sit scowling at my coagulating porridge. My mother and father, my father really wanted to go into the theatre. His father said, well, you can do that, but don't ever come home again. And he caved in and joined the family business, which he always regretted, although he had a very wide circle of theatrical friends. So in these miserable mornings, when I really didn't want to go to school, my father would burst into the kitchen and begin, there's no business like, no, stop. My mother would come in and yell, nothing the traffic will allow. And so I fled to school to get out of the way of the musical.
but I really loved what they were doing. I had a parallel experience a decade later growing up in Philadelphia because, as is the way of the world, my parents were in rebellion against their parents' musical tastes. And so my grandparents loved the Broadway musical, and my parents, therefore, only liked Baroque music and Telemann, Vivaldi, and Bach above all else. But my grandparents would clandestinely take me to New York to go look at musicals. So I was there in the opening month of Fiddler on the Roof, the great Jerry Bach show in 1965. So for me, the Jewish American musical theater had the pleasure of the delight of joy and the gust of sinning at the same time against my own parents' taste. And maybe that's why I've pursued it. But one of the things we were talking about is what makes it matter so much. These are the American Jewish musical theater is something that we all have from every culture. It is part of the lingua franca of modernity. But one of the things you were saying, Simon, that I thought was very significant is that it was also a way for Jews, so to speak, to try on many masks of Americana. For Jews to not just to be assimilated, but more significantly, to play knowingly and wittily with the idea of assimilation. Yeah, sympathetic impersonation, I think, really. I mean, it was a way, literally, historically, again, with my, pedantic professor's hat on, it was literally a sort of moment when the ghetto walls, and I am talking about 16th century Venice now, were down for a day or two. We know from archives that Christian Venice would come to the ghetto during Purim, the festival at the celebrating Jews' escape from yet another attempt to destroy them, for something called Purim Spiel, which was a kind of pantomimic, but sometimes also it started as pantomime, that then became richly musical version of the Bible apocryphal story. And Jewish singers, the whole kind of performance identity was a way in which for a measured period of time, Jews and Christians could get together. I think because Jews were then thought of as not threatening. It was something when they were not rapacious moneylenders, not Shylocks, not suspicious doctors. The same thing happened in Mantua in the early 1600s, where the first famous woman opera singer, and they were by court culture standards, light operas, was a woman called Madama Europa. Her real name was Europa Rossi. She was the sister of a friend of Monteverdi, a very great composer in his own right, called Salomone Rossi, who wrote music for the synagogue, but he also wrote music for the court. So there again, there was a possibility of moving out of separation from the Christian world and unthreateningly taking on its taking on the obligation and the skill to entertain it, really. Absolutely, and as always, Simon, your historical knowledge is so much deeper than mine, but there is a 20th century cognate to that, which is the Jewish Christmas song, and the reality that every single memorable and significant Christmas song in the American canon was written by Jews. In fact, we do White Christmas. We do a cabaret in New York City called a Goyish Christmas every year with the New York Festival of Song at Merkin Hall. Come, if you're in New York in December, come and join us. And I contribute to it. I mean, first of all, it's a celebration exactly as Simon is saying, the fact that White Christmas was written by Irving Berlin, Silver Bells by Jay Livingston, who is, of course, Jay Levitsky originally. And we could go on. One of my favorites is the song called The Christmas Song by Mel Torme. Does everyone know it? Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose. And it was written, not only was it written by two Jews, it was written at the height of a heat wave in 1945 in Los Angeles. So one of if you'll forgive me, I read quickly, you can find on YouTube my musical theater soprano, Melissa Errico, sings it. But it begins, the actual version, which reflects the summer heat in which these two sweating Jews actually wrote the song. And it begins, round chests roast by the swimming pool, frosted jacks sipped in the shade. Summer in L.A. when nobody's cool, but Christmas records must be made.
Everybody knows a turkey when the demo plays, but hope still springs up for a hit. Session guys with their reefers aflow all whisper, Christ, this song is, boom. And it goes on from there. You can find it on Spotify. But it is astonishing. Steve Blyer, the head of New York Festival of Song, who does the Goyische Christmas, and I search for great Christmas songs that were not written by Jews. Couldn't find any. And none exist. And none exist. We had, I have to say, to interject simply that we always sing that, and our children, when they're very small, possibly because my wife there and I sang it, particularly me, too loudly, our children thought that first line ran chipmunks roasting on an open fire, which I think actually is another entirely possible. It's a bit Jewish trafe. twist. A little trafe, yeah, exactly. But and not to, add an undue note of gravity, but I do think that, that little bit of play, the way in which the American Christmas music became a uniquely Jewish province, is typical and telling of the power of exactly the thing that we're supposed now to condemn, which is cultural hybridism. Right. And what's called, in a derogatory way, cultural appropriation, where the history of the greatness of the Jewish tradition in American musical theater is exactly that it is forms of reciprocal cultural appropriation going on all the time. I think that's right. What's striking to me about the Irving Berlin saga is that, very touchingly, and he and Jerome Kern are really, I suppose, the kind of first generation, they're all in, writing Christmas songs is a case in point, but also writing, you'll remind me, Adam, during World War I, patriotic reveille kind of. How I Hate to Get Up in the Morning. They're funny, but they're essentially about the passion of American patriotism for immigrant Jews and for immigrants generally. But then something happens in the late 1920s and 30s, most obviously with Porgy and Bess, where actually Jews really, and as David Baddiel and Elizabeth Osbrink were just talking about, David was talking about the alliance between Jews and civil rights movement. It begins with the Jewish funding of the NAACP. Then at that point, actually, Jews start to really inhabit the world of African-American music and that kind of folk music. And, in his innocence or grandeur, or a piece of both, George Gershwin then creates Porgy and Bess. But the music he creates is, again, what we call Phrygish music, the Phrygian scale, or in Hebrew, Avodah Rabbah, with half steps down the scale. Bess, you is my woman now. That is incredibly like synagogue chazanut singing, isn't it, actually? And that happens over and over again. And I think actually even when, black experience is not being kind of reformed and sort of synthesized and given a different kind of odd vitality. White songs really, which are not necessarily about some sort of racial fusion, start to become, and they're not necessarily in, you would know better than me, Adam, they're not necessarily on Broadway musicals. They start to become very ironic or tragic. Harold Arlen was the son of a synagogue cantor, composes One for My Baby, One for the Road, Blues in the Night. If you sing them among yourselves, they're all introspective, self-interrogatory, very darkly ironic about what love is. Last Night When We Were Young. Yes. And both lyrics and melodies. Yes, and the whole noir tradition. As I'm sure you know, Simon, in fact, the Gershwin's first try at an opera was a Golem story. That's right. Was a Golem, and then he rejected that as being, in a sense, too insular, and turned to the story, the Porgy story, which already existed as a novel and a play. And I think that one of the richest aspects of all American culture, because to my mind, American popular music, I'll make a pugnacious statement. French painting is the great cultural event of the 19th century. American popular music is the great cultural event of the 20th century. Yeah. And it's rooted in a dialogue between Black America and Jewish America, which goes both ways, so that it's obvious the ways in which Gershwin
Berlin borrow from and learn from the black jazz tradition, but it's also the case that Cole Porter said explicitly, I'm going to write Jewish music, meaning music exactly in the pentatonic scale. And if you think about all of the great Cole Porter songs, they sound Jewish before anything else. He's a rich WASP boy from Peru, Indiana. Exactly so. And then in return, Duke Ellington, the greatest, I think, of jazz composers, deliberately lifts from Gershwin in a song like Prelude to a Kiss, where the whole middle eight, the bridge, is a tribute to Gershwin, and the lyric says as much. This is a Schubert tune with a Gershwin touch. So far from living in separated worlds, the dialogue between Black America and Jewish America is at its most benign and productive and fertile, exactly in the story of American song. Yeah. Maybe we should talk a bit about, the price that could be paid for this. I mean, there is one writer of lyrics who I'm very, very fond of. Was a sequence in one of my television films called, who's actually was Edgar Hochberg, but renamed himself. They all renamed themselves as Yip Harburg. Who grew up in he was second generation, but his parents were extremely Orthodox Jews from the Russian Pale. But he grew up fiercely political. He went to the same high school in Brooklyn, the Townsend High School, as Ira Gershwin. So he had that connection with the Gershwin family. Yip originally started out, he was very politically self-conscious during the Great Depression. And he worked with a music writer, a composer called Jay Gorney to begin with, and wrote a song you all know, again with this pentatonic scale. Da, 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 da. Brother, can you spare it? Not Buddy. Buddy is only in the last verse. Brother, can you spare a dime? And it was sung in a show during the 1932 presidential election, which ended up electing Franklin Roosevelt, called Americana, which was meant to cheer everybody up. It was more or less open on Broadway because it was going to do exactly that. And in a moment, amidst all the Americana, 6 unemployed men playing unemployed men in white shirts with their sleeves rolled up come to the front of the stage and sing this absolutely heartbreaking song, which is then instantly taken up by the Roosevelt campaign. And the Republican side, which lost catastrophically the 1932 election, against an instance of David syndrome of more being attributed, saying, well, the Jews lost us, the Jews, Harburg and Gorney, lost us the election. Harburg goes on to write with Harold Arlen, the Chazan's son, the entire songs for The Wizard of Oz, which is, and Over the Rainbow was supposed to be a lullaby based on a lullaby his mother had sung him. Yes, and became, and you've talked about this so eloquently, Simon, became a kind of implicit anthem of American Jewish optimism. Yes, exactly. Whatever tornado is coming your way, actually. Yeah, exactly. Somewhere, there's a straight line that goes from somewhere over the rainbow to somewhere there's a place for us. West Side Story, sort of Bernstein and Sondheim, is another case of sympathetic creative impersonation, this time of Puerto Rican community as well as, that could play out. In fact, didn't somebody suggest, you all know this, that West Side Story ought to be East Side Story? No, it ought to be Jews and Catholics. So you wanted to do it. I suggested in conversation with Steve Sondheim, because Sondheim was saying, somewhat apologetically, he said, we had never met a Puerto Rican gang member in our lives. We were 3 nice Jewish boys, Lenny, Jerry Robbins, and myself. And I said, oh, you should have called it Upper West Side Story. And he seemed to enjoy that with a wince. But yes, I think that's profound. I think that's profoundly true. And I think one of the beautiful things about Over the Rainbow is that originally, we're obsessives, as you can hear. Originally, it was written with a verse which explained where she was going. Yes. And they cut the verse, and then the song became anthemic because we don't know
where we're going. We know that it's somewhere over the rainbow, and somewhere becomes the place. Troubles melt like lemon drops. Yes, exactly. You know, and rather than Oz. But it seems to me, and as I say, as an erstwhile contributor to the American musical theater, that is part of the Jewish journey in America, and it exemplifies it, and it continues to grow because I think the greatest musical of the past decade, Lin-Manuel's Hamilton, came out of Lin's apprenticeship with Sondheim and his desire to do something in which, in this case, people of color would re-inhabit the American story, would claim it for their own, not as an alien tale that belonged only to white people, but as a shared vision that could belong to anyone. That, it seems to me, is a powerful engine that American Jewish culture can claim to have invented. Yeah, so since we're two Jews on stage, it wouldn't do if we didn't end on a slightly troubled note. So do you think this could happen now? Or because the possibility of being accused of cultural appropriation is so ferocious now, could West Side Story be done? Porgy and Bess most certainly could not be done now. So Hamilton is under assault for that same reason. I mean, though it's doing very well from the right, from the right, but also there are elements on the left who feel that it prettifies, cosmeticizes the American story. No, why would black and brown singers want to sing the parts of slave owners? Exactly. Yeah. Exactly. But the answer is, of course, because by singing the parts, they control the story. Yeah. As it says quite explicitly in Hamilton, then the narrative is ours. Yeah, that beautiful last song. Yes, exactly. But it seems to me that it would be difficult. It is therefore incumbent on all of us who make our lives when we're not writing musicals as intellectuals, as use that horrible term, public intellectuals, to insist again and again that the story of cultural appropriation is shallow and false, that cultural hybridization is the engine not just of the American musical theater, it's the engine of civilization itself. That's how, as in your beautiful examples from the Venetian case, that's how civilizations grow, and I will use the word unapologetically, that's how they progress. Can I ask you a final question? Because you're more deeply embedded inside the world of musical theatre than me. I have to say, I do not want to die before I produce a production of Kiss Me Kate. The most, in the age of Me Too, this is the most inconceivable thing. Can you get me this job? I would love to get you that job. Brush you have to make up your Shakespeare. Start quoting him now. Brush up your Shakespeare, and the women you will wow. When you start quoting Othello, they'll think you're a hell of a fella. Brush up your Shakespeare, and they'll all kowtow. Simon Schama. And at that moment, the people at the creative table saying, he's really good. What's his background? Where's his CV here? What's he done before? Listen, thank you all for coming. Välkommen till Judisk kultursmonter och lite samtida svensk poesi. Vi kommer lyssna på 4 poeter, inklusive mig som är en av dem. Och det är 3 poeter som är utgivna på Bonniers och en som inte är det. Och först ut är Gabriel Francke som är översättare och poet och har översatt 2 nya böcker. Den första boken är Joshua Cohens The Netanyahus som handlar om den israeliska familjen Netanyahu på olika sätt. Och Gabriel Francke har också gett ut en poesibok ganska nyligen som heter Himlen till himlen till havet, tången till hjärtat. Nej, ursäkta. Ja, förlåt. Den är ute på Bonniers och sen kommer jag läsa 2 dikter. Varav en dikt är en dikt som blev refuserad av Judisk krönika 2012.
Och sen kommer Hanna Reis läsa. Hanna Reis kommer ut med en diktbok som heter Samma mamma hyfsat snart. Och sist kommer vi höra Janna Riedel som precis nyligen gav ut boken Karlsbad på Bonniers. Och några av böckerna kommer finnas till försäljning här efteråt. Ja, så jag säger välkommen upp Gabriel Itkesna. Hur gör man det här? Hallå? Är det bra eller? Okej. Ja. Men jag vet inte mer. Jag är så kul. Nej men jag måste höra lite tror jag. Tack. Okej. Okej. Jag ska läsa en dikt som är den första dikten i en bok som är liksom en serie av ganska konstiga dikter. Och den här dikten heter Paret kraft. Man borde uppfinna ett klorofyll som gör det möjligt för folk att leva av ljus. Men uppfinningarnas tid är slut. Skillnaden mellan uppfinning och uppeldning kosmetisk. Dagarna har aldrig varit klarare eller lättare att begripa. Genomlysta av den oändliga rörelsen mot mer oändlighet. Bättre oändlighet. Drömmen är att utrusta satelliter med enorma utfällbara receptorer. Placera dem i omloppsbana på 1700 kilometers höjd och låta dem reflektera solljus dygnet runt. Så att all osynlig materia, all nattmark och nattjord blir synlig. Så att också stadsnätterna blir evighetsvita. Vad finns kvar? Inte mörkret, men förhoppningen om att få krypa ner intill timglaset utan sand. Det gäller att kisa med ögonen så att en tunn passage kan uppstå. Så att en ljuslina mellan gatlampornas tydligare sken och de egna stumma linserna kan bildas. På den hänger man sig. På den rör man sig måttfullt. På den leker man trapetskonstnär. Som barn vill jag bli astronom. Göra reda bland himlakropparna och tillverkade stjärnkartor av neon på fritiden. Vi kommer bara till det öppna tomma fält som försvinner när tingen visar sig. Som försvinner in i tingen själva och därför bara visar sig genom att försvinna. Där sitter vi i ring och gnager på tändare. Jag har skaffat mig 2 vägvisare. Vulkanologerna Katja och Maurice Kraft som Werner Herzog gjorde film om. Vi kan inte leva utan vulkaner, sa paret Kraft. Och återvände alltid dit. Till fontänen av eld. Vattenfallen av eld. De studerade peristaltiken. Jordens inre på väg upp. Slutets rörelse i varje ögonblick. Slutet som också avslutar sig självt. Men gränsfast. Slutet som studsar mot ögat. Ögat som förbränns bara genom att titta. Och direkt efteråt återföds. Och förvandlar slutet till djuret kärlek. I silverblänkande judiska rymddräkter avtäckte paret Kraft de kollapsande kupolerna. Den knäpptysta rökens fruktansvärda hastighet
Den sega, tjockflytande askan som faller som levrat blod av lavan. Det upphetsade, framstormande, pyroklastiska flödet. Laharerna, kiseloxiden, magman och regnet av sten. Den rasande svarta och röda skapelsen. De till vita öknar förvandlade byarna. Korna som andas i lerans djup. De törstiga jätternas varsel. Den tidiga barndomen. Blommor. Havtorn. Naturen i äkta förlossat ljus. Brinnande, kokande, slocknande, böljande. Det stillastående, pågående, rotlösa nuet. Tack så mycket. Nästan alla romaner handlar om att skriva en roman. Alla essäer handlar om att skriva en essä. Alla dikter handlar om att skriva en dikt. Nästan alla ledartexter handlar om ledartexter. Alla politiska förslag handlar om politiska förslag. Alla poddar handlar om poddar. Nästan alla tweets handlar om att twittra. Alla bloggar om att blogga. Alla snaps om att snapchatta. Alla ex om att exa. Nästan alla bilar handlar om att åka bil. Alla bussar om att åka buss. Alla cyklar om att cykla. Nästan all arkitektur handlar om arkitektur. Alla kultursidor om kultursidan. Alla kockmästerskap om kockarnas kamp. Nästan all psykoanalys handlar om psykoanalysen. All KBT om KBT:n. All fysioterapi om fysioterapin. Nästan all judendom handlar om judendomen. All islam om islam. All kristendom om Kristus. Nästan all journalistik handlar om journalisten. Alla böcker om boken. All bossa nova om Brasilien. Nästan alla tv-serier handlar om tv-serien. Alla galor om galan. Alla reklamfilmer om reklamfilmen. Nästan all censur handlar om censuren. All repression om repressionen. All fascism om fascismen. Nästan alla klimatdebatter handlar om klimatdebatten. Alla upplopp om upploppet. Allt missnöje om missnöjet. Nästan alla skivor handlar om skivan. Alla videokassetter om videokassetten. Alla minidisks om minidisken. Nästan all post handlar om posten. Alla mejl om mejlandet. Alla telefonsamtal om telefonen. Nästan all yakiniku handlar om Japan. All pad thai om Thailand. All napolitansk pizza om Neapel. Nästan allt PRO gör handlar om PRO. Allt Galleri Mejan gör om Galleri Mejan. Allt DN-tåget gör om DN-tåget. Nästan all finlandssvensk poesi handlar om finlandssvensk poesi. All postmodernism om postmodernismen. Alla semmeldagar om semmeldagen. Det går inte att skriva något. Det går inte att få tag på gammelmormor längre. Det går inte att betala med rubel. Det går inte att få plats med all sin packning i flygplanet. Det går inte att få koshermat. Det går inte att gå över gatan hur som helst. Det går inte att komma fram. Det går inte att prata om Ryssland. Det har nästan aldrig gått i och för sig. Inte för min del, men det är inte det som spelar någon roll nu. Det går inte att sluta doomscrolla. Det går inte att förstå. Det går inte att stänga av. Det går inte att sätta på något som är bra. Det går inte att förstå varför man knyter fast en orm i ett träd. Det går inte att ta sig till Arizona bar i Kiev. Det går inte att mellanlanda i Wien. Det går inte att se någon början. Det går inte att se något slut. Det går bara att be. Det går bara att läsa uppdateringarna. Det går bara att lyssna på Barry White och se filmer av Woody Allen. Det går bara att hoppas att gammelmormor har fullt upp med att spela schack med Elvis och inte har hunnit lyssna på nyheterna än. Men jag vet inte om man behöver lyssna på nyheterna där hon är. Tack så mycket. Hej. Jag ska läsa 2 dikter från min kommande diktsamling. Om jag hittar dem. Den första dikten heter Dina.
Dina gula blommor, fönstret, dina handkräm från oliva, dina fötter böjda som i lida, dina stela torra läppar, dina tunna blåmärkta ben lila, dina ögonlock och fransar stängda som om vila, dina lungor fulla slitna, dina naglar har de slutat växa. Dina kalla, dina sakna alla, dina sår och slangar riva, dina ögon var så fina, har de tappat färgen. Dina läppar måste fuktas, dina händer smörjas, dina tårar torkas, sånger sjungas, dina andetag som sinar, dina kolor, böcker, kort från dina nära, kära vid din sida, dina barn, dina föräldrar, dina rasande ruiner, dina sladdar och mobiler, dina kex och apelsiner, dina ögon övergivna, dina ljus släckta, fria, dina. Tack. Och den här dikten som jag ska läsa nu, ska jag hitta den. Den heter Pris. Mamma i buren, rena rama muren. Hanna är trasig, vilken gåva till kulturen. Mamma i målet, rena rama hålet. Hanna brinner, nu smider vi stålet. Mamma i jorden, växtnäring för orden. Hannas tårar vattnar och solen är stor än. Mamma i graven, återvänd till haven. Hanna är död, så nu höjer vi kraven. Byt ett förskott mot en död, några likes mot en död, ett stipendium mot en död, en hotellnatt mot en död. Ett stipendium tar slut, men en död är ändå död. Det är det tråkiga med döden, att den gör en så trög. Byt en mormor mot en död, byt en barnvakt mot en död, byt ett barn mot en död. Ge mig pris för din död, ge mitt liv för din död. Byt mitt liv mot din död, all min tid mot din död. Ge mig stöd för din död, terapi för din död. Mamma gravtäckt av grönt, men en röd är ändå röd. Ett kontrakt mot en död, ateljé mot en död. Byt min sömn mot en död, köp en cykel med stöd. Köp en ros som är röd, köp en nejlika röd. Köp en påsklilja röd, ta en sten, bygg en hög. Byt en sten mot en sten, hellre stenad än ren. Alla ljusen kan slockna, men en ren är ändå ren. Låt min son vara bög, låt hans mamma bli hög. Bara lite hög, lite hög. Nykterhet mot en död, lite sprit mot en död. Medicin mot en död, stesolid mot en död. Byt panik mot en död, skrik ett skrik för en död. Eller två, passa på, du kan vara tyst när du är död. Du kan sova i graven, du kan rimma i nöd. Du kan simma i bröd. Om du lever, be en bön, vinn ett pris för din bön. Få en lön för din bön. Skriv en bok om din bön. Bli inte klok på din bön. Ge mig pris för min död. Ge mig pris för min röv. Gör mig stum, gör mig döv. Gör mig dum och behövd. Gör mig ljummen och sövd. Gör mig skum eller död. Lägg en sten på min grav, se till att det blir av. Gör mitt prat till citat, ge mig pris för min grav. Sprid mig i ett handfat, ställ ett krav på min grav. Smörj den med aprikos, gör mitt blod till en juice. Mal min kropp till ett mos, en lina aska i min nos. En underlig överdos, lämna inget på min grav, bara en kritikerros. Tack. Hej. Jag ska läsa ur den här boken som heter Karlsbad. Har hjärta där. Säg mig vem som mest historia är. Det började så här. Det fanns en stad. Det fanns ett ljus. Det fanns ett hus. Det fanns en fasad, den var rosa. Det fanns en fasad som var rosa. Det fanns en gata. Det fanns en liten skata. Det fanns en kanal. Och det fanns ett 30-tal. Det fanns färger. Det fanns kastanjestånd. Det fanns en vacker fond. Det fanns en sjömansdräkt, det fanns en judisk gest. Det fanns en chanukka-fest. Det var ett barnsubjekt. Det var ett språk.
Det var ett språk i deras munnar. Det var ett tal, det var ett lämnande. Det var ett lämnande av staden. Det var ett lämnande av ljuset. Det var ett lämnande av huset, av fasaden, gatan, den lilla skatan, kanalen, 30-talen, färgerna, av kastanjestånden, fonden. Hej då sjömansdräkt, hej då judisk gest, chanukkafest, hej då subjekt och barn, hej då språk, hej då mun, hej då tal, hej då. Jag gräver så att ni ska ligga stilla, vara sångbara. Var för mig något broderbart. Avståndet mellan att veta vilka böner som föll ur den döendes mun och att inte veta var en bror ligger begravd. Ostämda salmer ringlar upp från dessa av stjärnor begråtna. Titta ner i alla hjärterum som är era gravar. Säger era namn. De ska ljuda. Lyft då, lyft då, lyft då. Sluta vara äpplen och bli fjädrar. De levde kort och älskade, amen. De levde stort och de finns i våra namn, amen. De levde ängsligt och med smärta, amen. Amen, amen, amen. I källaren står bordet jag inte kan slänga. Det har jag lovat en död, men egentligen mig själv. Jag tror att jag inte kan finnas om inte bordet finns. Bordet har alltid varit ett bekymmer i Sverige. För stort för lägenheterna, för lågt för arbetet, för runt för hörnen. Jag kommer ge det till mitt barn som kommer ställa det i sin källare tillsammans med stolarna, för låga och för slitna och för sköra. Och jag kommer berätta om att morfar lekte med ryggstödets rullbara pinne och allt ska vara stilla i evighets evighet. Amen. Nu ska jag sova. Nu ska jag sova. Nu ska jag sova. Men först ska 100 år av oförrätter redas ut. Bordet i förrådet, förrådet i källaren, böckerna i hyllan, hyllan här i rummet böckerna. Ligger här i sängen, här är sängen. Jag ligger här och tänker på dig. Jag ligger här och tänker på att inte slänga någonting och att det som slängts ska återuppstå en dag i min hand. Ni är ett ansikte, du och du och du som vänder sig bort. Ska en liten ärva min sömnlöshet, vira lakanen runt den ilande nervtrådskittlingen som säger: vet bara att det kunde blivit andra liv, inte andra levande, men vanligt levda, vanliga sömnbesvär, en helt vanlig relation till bord och stolar. Om jag somnar glömmer jag något. Kan inte somna därför att jag inget har att glömma. Om jag inte somnar kan jag fortsätta leta. Det är inte svårt att inte somna. Jag somnar när jag tror mig veta hur jag ska sy ihop det här lapptäcket som ni lämnat mig med. Mitt råd till er som är döda. Skriv listor och tala sanning. Förled inte. Lämna kärleksbrev eller strukna kragar som bevis för att ni älskade. Var inte stum. Var inte sten. Dö inte plötsligt. Dö inte tigande. Dö inte i ett annat land. Dö inte depressiv. Dö inte håglös. Dö inte sviken av land och rike. Dö inte på ett annat språk. Dö inte. Tack.